Nu är vi igång. Jaha. Ja. Vi är på turné. Ja. Perfekta inspelningsförhållanden. Det är bra före helt enkelt. Det är vallat för motlut, som man ska kunna säga, va? Ja, det glider så där lagom friktionsfritt. Ja. Ja, precis. My är större än ett i det här läget, så vi backar nästan. Ja. Men vi har fått igång i alla fall lite teknologi i de här sammanhangen. Men vi har tyvärr inte hunnit lära oss någonting om omvärlden som en konsekvens av det. Men det är fint när vi har mycket teknik i alla fall. Så är det ju, det är faktiskt. Glädjande. Ja. Sådär. Det är trevligt med en bra inspelning, även om innehållet till lite förra månader. Det blir fantastiskt ljud. På tal om ljud. Mm. Det fanns en avlyssningsbugg, såg jag. Ja, i var tredje Android-telefon. Ja. Är det inte fantastiskt? Det är helt jävla suveränt faktiskt. Ja. Men det var ingen fara, för det var ingen som hade utnyttjat den skruva. Nej, men som skrev det, ja. Precis. Det var byggt så för ingen skulle utnyttja den. Ja, troligtvis. De som byggde den kom på att det ska inte utnyttjas. Ja, den kanske, så är det faktiskt. Ja, visst. Men var Sydkorea? Det var Sydkorea, ja. Ja, och men Sydkorea, de har väl telefoner tidigare? Ja. De har ju haft telefoner ett tag. Det där LM, vad fan heter det där? Företaget också. Ericsson. Nej, inte är det fast är det sån där som står ner på TV-apparaten. Det står inte Ellen på dem, tror jag. Jag för mig det, alltså. Jo, jag har bestämt för mig att det är så. Alltså. Men de hade, LG kanske det var förresten. LG kanske, Lars-Göran kanske det var. Ja, vad är det hette? Ja, jag vet inte. Det fanns något sånt där företag i alla fall där som var på något vis, och det var någon samägargrej också för mig. Någonstans. Så jag vet inte fan hur det var. Men det var i alla fall, det var tillsammans med Ericsson. Det var med Ericsson. Något sydkoreanskt där med Ericsson. Lite som Saudi Ericsson typ. Ja, men kanske lite så kanske. Precis. Ja. Jo, de har ju faktiskt haft företag ihop med andra förr, så. Ja, men så kan det väl vara. Det verkar ju vara liksom ligga i tiden det där, vet du. Det går inte så bra för dem heller, va? Nej. Vi kommer till det här faktiskt. Nej. Det är lite spännande på börsen. Ja. Innan vi kommer till det här sen, så ska vi säga så här, att idag är det då någon form av fredag. Mm. Och det är fredagen den 26 januari. För du glömde ju säga att du skulle ropa på det här. Ja, det är det inte alltså. Det är den 26 november. Och då är det dags för ett fredagsmys. Mm. Och eftersom vi kör från Connys dator idag, så kommer det här bli helt annorlunda än vad det annars blir. För oss vill vi gärna tacka alla som var på föreläsningen. Det var en fantastisk föreläsning vi hade där. Och det var en enorm stämning och en enorm uppslutning. Det var jättetrevligt faktiskt, måste man säga. Och ni ska ha det största av tack för att ni hjälper till med allt som ni hjälper till med. Och tack för att gå på Swish och Patreon, och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, och tack för att ni följer Telegramtjänsten. Och det här går ju fantastiskt bra, och ni ser ju på omvärldsutvecklingen att det håller på att lite lätt sajpa ur kanske, va? Lite lätt, ja, mellan varven på sina håll, mer eller mindre i alla fall. Ja. Ja. Och det är ju lite speciellt. Det är ju lite udda grejer som händer nu, och det är mycket dramatik. Men som vi förklarade igår på föreläsning, så handlar det här hela tiden om att plocka ner saker i tillräckliga delar. Alltså man ägnar sig åt någon form av elefantätningsanalys helt enkelt. Och då gäller det alltså att äta saker i rätt storlek för tuggorna, som att sätta dem i halsen och kvävs. Mm, mm, mm. Och nu kan vi i alla fall konstatera att nu verkar många saker stramas åt då. Mm. De onda griserna finns inte så onda längre, har jag hört rykten om i alla fall. Och det innebär ju på något sätt att den ondskan är på något vis borta. Och det var ju så bra då, för när man avlivar de här grisarna då, de här onda svinen då, så var det på ett mycket etiskt sätt alltså. Mm. Och det är ju trevligt i alla fall att konstatera att det finns någon form av etik och moralisk värdering i de här förhavnena. Och man får väl också gissa, ungefär som vi sa, vi berättade om det på föreläsningen igår, om det här med Patton och hans roll för så att säga Sverige, och Sveriges roll för Patton kanske snarare då. Mm. Och hur det här knyter ihop med Stella Polaris och Hörningsholm och så vidare. Och det här är ju de regionerna där Donald Trump junior vistas då, inom ett par, någon timmes bilresa i alla fall. Eller vi vet ju inte exakt då. Man kan väl utgå ifrån att om Donald Trump har sin son här, sin äldste son, så
verkar i alla fall det vara så att Donald Trump, han har någon form av aning om George S. Patton sen tidigare. Då kan man väl tänka sig att då kanske han kan göra den analogin att han inte ska skicka hit sin äldste son med mindre än att han har kontroll på vad den svenska säkerhetstjänsten håller på med för någonting. Och, så lär det nog vara. Så lär det vara, ja. Så. Man kan nog säga så enkelt, helt enkelt bara att Trump skickar nog inte hit sin äldste son för att göra en ny Patton. Det kan man säga, det behöver inte vara och för dem som inte känner, syftet i alla fall. Och för de som inte känner till det då så var ju Patton här efter andra världskriget och hälsade på och sen så åkte han till Tyskland och dog en månad senare. Ja, han åt middag på Hörningsholm innan dess, alltså där man förvarade de här uppgifterna och informationen som använde vid handel med de här fem länderna då som var två sidor av andra världskriget då och förhandlade med båda sidorna. Och en sån förhandling innebär ju då, om man tänker efter lite när man förhandlar med någon om det här, så var det ju inte så att man hade något att erbjuda som de ville ha, man hade något att erbjuda som de inte ville att andra skulle få. Det var ju liksom lite, det är lite tvärtom det här med underrättelsetjänster och vad de håller på med för någonting egentligen. Och lite grann är ju som vi har varit inne på, inte så lite grann heller, utan alltihopa handlar om det. Vad gör de här för någonting och vem gynnar det? Och utan att vi ska sitta och föregripa några händelser, vi får längre avstängningar på Facebook då, så kan man ju säga så här att underrättelsetjänster pysslar ju med, ja vad ska man säga, en speciell del av det moderna krigets sammansättning. Man skulle kunna säga att det handlar om informationshantering. Och själva marknaden som man använder då i det här, eller vad är det för någonting det handlar om, den här krigföringen, är det verkligen så att underrättelsetjänsterna ägnar sig åt storskalig desinformation utomlands på det viset? Ja, det är, nu för tiden kan man säga att det är det. Men det har aldrig varit det tidigare på det viset att den djupa staten har kontrollerat de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna på det sätt som man numera gör. Och det här är ju liksom förändrat. Men annars så generellt, sen, i grunden kan man ju säga så här, att det handlar ju om att manipulera den egna befolkningen. För har man inte opinionen med sig, ja, då kan man inte göra någonting alls. Och därför handlar ju så här, den här vilseledningen och de här bedrägerierna, det handlar ju om att vilseleda den egna befolkningen. Och det är ju det vi ser i nu, nyheterna idag. Och det kan man säga så här, det har gått rätt så långt när Svenska Dagbladet idag publicerar artiklar om hur det har gått då för den här, ja, Russiagate-historien. Hur har det blivit egentligen med det här? Och det är ju ingen sån här, det har inte låtit riktigt på det viset tidigare. Och det kan man ju säga är ett ganska tydligt tecken på vad det här håller på att bli för någonting. Och eftersom man vet att de här underrättelsetjänsterna ändå samarbetar med varandra, för det har de ju gjort hela tiden. Det är man ju, det säger de ju, de handlar ju med underrättelserna. Fast det är ju lite värre än så, det här med att man hjälper åt avlyssnare av andras befolkning. Så det är ju så att säga lite djupare än så. Men det är ju det som håller på att komma fram nu. Det här ska ju spelas fram, och återigen, det går alltså inte att sälja ut CIAs inblandning i massa olika saker gällande Sverige utan att det får konsekvenser för den inrikespolitiska situationen i USA och den nu efterföljande utveckling. Det här måste alltså tas i delar, så här lagom delar, det är lagom tugger elefant till att man kan inte stoppa in en hel elefantskinka i truten och tro att det här kommer gå vägen. Det kommer inte fungera helt enkelt. Ja, och sen så kan vi väl, ja, vad hade vi sen för någonting, Conny? Ja, sen har vi faktiskt lite Starlink. Musk, ja, och Starlink där, så den blir försenad tydligen och folk blir lite irriterade. Och ja, precis. Och vad ska man ha det där till egentligen? Mm. Det föregår ju lite diskussioner då om, eller försiggår lite diskussioner om vad egentligen gör Elon Musk och vad är det där för konstig figur liksom? Mm. Och de här satelliterna, han vimsar runt uppe på S-range där och det är mycket sådana här konstiga grejer. I en omfattning han inte vimsar runt på andra ställen och ta covid-tester. Ta covid-tester och få dubbla 4 tester och få positiva och två negativa. 50-50. Man är lite om så kring sig där på det viset. Det man, han säga, man skulle kunna säga att det är en riktig con-man. Ja, det skulle man kunna säga. Han är en kvalificerad con-man. Så kan det vara. Det kan man säga. Och vi har ju sagt det förr att vi gillar fan Musk. Ja, precis. Alltså, han vet hur han ska dra en vals helt enkelt. Och jag tror någonstans också att de här, alltså satellitlänkarna, så att säga, det här är ju också en grej som handlar om opinionsbildning för att få
folk att förstå. Det handlar ju om att människor ska begripa, mm, vad är det här för någonting? Så är det ju hela tiden, ja, liksom, det ligger ju alltid. Och då kan man väl säga så här också, att så att säga passera ett antal såna här switchar eller då transmissioner och kablar då, och sen ta vägen upp och ner istället då. Mm. Det är ju en metod, och då visar man i alla fall, även om den inte liksom är lika snabb, så är den ju i alla fall funktionell. Då, funktionell då. Det är ju, men det kommer ju inte gå lika snabbt. Mm. Men det visar i alla fall då någon form, eller ska visa någon form av ansats till att man bryter det här mönstret som nu har varit. Mm. Så det här är ju lite show-off i alla fall, hur som helst. Är det, sen är det väl också lite grann, så de kan ju aldrig vara helt hundra på att de faktiskt har hittat allting, som inte djupa staten kan hitta på någonting. Nej, det kan de inte. Och då är det ju bra att ha det här Starlink i bakfickan. Liksom, om det. Så är det ju också. Så att säga. Man måste ju ändå visa upp, och därför finns det då Space Force för att bevaka det här, och samtidigt då som ryssar och kineser prövar höghastighetsmissiler, hej vad det går, va? Mitt i det här satellitregnet då, eller satellitskuren som ligger där uppe då. Och krånglar till allting då. Och det är till och med påven orolig för det här, har varit länge också. Ja. Och här sisten så såg väl ryssarnas nya S550, vad det heter, ja, va? Precis. Och han, ja, den kan skjuter tydligen ner missiler. Den kan då rensa ner missiler ordentligt, ja precis. Jaha. Så den kommer ju lägligt i tiden i presentationen. Liksom. Så, ja. Så är det. Jaha. Ja, och sen igen då, det handlar ju hela tiden om optik, precis som du sa. Och då har vi massa Chattrutor här som vi måste ta bort så vi kan läsa. Och då är det i Tyskland nu till exempel, där säger alltså hälsoministern då att nu måste det bli kontaktreduktioner mellan människor för den kommande vintern. Han heter Jens Spahn liksom. Ja, han har koll alltså. Spaning, ingen aning. Ja. Man undrar. Jaha. Ja. Och då undrar, var det allt du tänkte säga om den här artikeln? Eller? Nej, men jag får ju ingen luft nästan. Nej, men så om den kommande vintern hänger på det, vad menar han? Då blir det ingen vinter i år om folk har för mycket kontakt. Eller vad är det? Alltså igen då, det handlar om optiken. Nu ska alltså allting göras så jävla dumt, så jävla inkonsekvent, så motsägelsefullt, så till och med de är tröga, får svårt att tugga det här, va? Ja, man kan väl säga att de gör precis tvärtom. De styckar upp elefanten i, om inte för stora delar, så i alla fall delar som kan sitta på tvären. Ja. Det är vad de gör nu liksom. Ja, jag vet inte. Det är, som sagt, det blir bara mer och mer löjligt. Ja, och som sagt, när man trots allt måste vaccinera sig för att få dödshjälp. Ja, visst. Man måste alltså vaccinera sig för att dö. Då vet det var Tyskland är med. Ja. Österrike kanske. Nej, det var Tyskland. Ja, det var Tyskland. Ja. Så, ja. Är du inte vaccinerad och vill ha dödshjälp så får du skjuta dig själv, helt enkelt. Ja, så kan det gå. Och på tal om optik, förresten, då är alltså över börsen. Jaha. Den går ner. Den går ner som fasen, men du, vet du vad? Mm. Kassorna svämmar över och de delar ut pengar, så det är den här guldregnen. Men det måste bli, folk måste tycka det är bra. Folk måste tycka att det är jättebra. Det är synd att de inte förstår det. Ja. För dem. Ja. man undrar ju liksom, vad gör de där jävla så att säga, marknadskommunikationsstrategerna? Vad gör de egentligen? Ja. Sitter bara och läser på tidningar på dagarna. Eller vad fan gör de? Förstår inte de att det blir liksom en rätt kraftig badwill om det kommer ut siffror på att man sitter och delar ut miljarder. Samtidigt som befolkningen. Precis, kurserna faller i botten och befolkningen svälter. Och de sitter och delar ut pengar till ägarna. Ja, det ser ju ut som det gör. Ja, men man kan tänka sig att de borde ha liksom något sånt där. Mm. Och, men det är ju lite så här epidemiskt eller pandemiskt i alla fall, det här med vilka företag drabbas främst av den här typen av farsoter i Sverige. Mm. Vilka kan det vara? Mm. Är det inriktat mot någon, eftersom det blir bara så? En gång, alltså, då blir det så här och sen är det aldrig så igen på massa gånger och sen så blir det så igen då, eller hur fan är det där? Är det liksom ett predestinerat statistiskt utfall alltså, är det så det är? Eller är det slumpen? Eller kanske är det så att någon har planerat det ska vara, så kan det vara så också kanske. Någon tycker att det här är en lämplig utvecklingsriktning för att skapa en viss opinion i en viss given riktning. Någon vill komma åt något som har varit dåligt och problematiskt för samhället i stort under väldigt lång tid. Kan det vara så? Så kan det vara.
Det kan vara så faktiskt. Det ska man inte utesluta. Nej, faktiskt inte. Sen skulle man ju så här kunna argumentera för, men det är ingen konstigt att det träffar den sfären hela tiden. Det finns ju fan ingen annan i det här landet. Nej, men så kan man ju så kan man också säga lite grann så. Men det gör ju inte optiken mindre klar. Nej. Nej, så är det ju. Ja. Och ja, vi har ju vidare krascher där. Ja, det här spelbolaget, alltså Evolution, alltså, de verkar lite, verkar hänga i stämning där helt enkelt. Och ja, det är som sagt, det är ju det här konstiga med penningtvätten, alltså vad har de gjort egentligen? Ja, men på lite mer än en vecka så har deras aktier alltså fallit med över 30%. Det är 100 miljarder som bara försvann. Vad tog de vägen? Nej, jag vet inte faktiskt. Men först var det... fanns de, sen fanns hade de några de stora inte? Fabriker som gjorde en massa viktiga saker, och sen en solig dag så var bara... Så var det bara... borta liksom. De kanske hade någon kortleksfabrik eller... Om de gjorde tärningar eller någonting. Ja, jag vet inte faktiskt. Men som sagt, det finns ju, ligger lite grann i farans riktning om det här. För Sverige har återigen en lite annorlunda lagstiftning än andra länder har. Det här med licenser faktiskt, det är lite konstigt. Visste man inte bättre, alltså, om man inte visste bättre, så skulle man kunna förledas att tro att det var faktiskt gjort för att tvätta pengar. Ja, men det är för att du är så misstänksam. De här licenskraven och såna här grejer, det är ju liksom... Ja, det verkar konstigt. Alltså, de finns i andra länder, de finns inte just här liksom, på samma sätt. Mm. Det är en märklig pryl som man inte blir riktigt klok på. En av de få saker som utmärker det här landet relativt andra länder. Ja, kan man ju säga. Till befolkningens bästa naturligtvis. Ja, ja. Det är självklart. Ja, ja, ja. Alltså, det är ett axiom. Det var maltuppens liksom. Jaha. Ja, sen har vi nu en ny coronavirusvariant från Sydafrika. Ja. Och den har slagit ner som ett barn. Finns det någon sån här övre gräns på hur många varianter det kan bli? Nej, det kan inte. Då kan man säga så, då kan vi hålla på för alltid med det här. Mm, så det kan man faktiskt göra. Man skulle kunna säga att någon skulle kunna tänka på det. Det är inte alls möjligt. Nej, och kanske sätta det i system. Möjligtvis. Vaccinindustrin kommer skratta. Det är business alltså. Det kan vi göra fan på. Och har man inga vaccintester som funkar överhuvudtaget, eller virustester som funkar, men du kan sälja mycket vax som helst. Ja, men ett nytt patent varje vecka. Och vi såg ju uppgifter häromveckan att de tjänade både $1,000 i sekunden eller något sånt där, va? Eller var det, men det var något sånt där. Ja, alltså, det var löjligt sekunden, i alla fall. Och hur som helst, det här är också lite för en ny dödsmördarvariant från Afrika då. Alltså, häromdagen kan vi läsa i Afrika att forskarna är helt mystifierade, för i Afrika det sjunker. Ja, de är helt mystifierade. Är de mystifierade? Ja, de är mystifierade. Det var mystiskt, var det? Ett mysterium, sa de. Med forskarna? Forskarna sa att det var ett mysterium. Men de är inte de mystifierade. De är alltså helt mystifierade då liksom, för att... Förbluffade kanske? Nej, de är mystifierade. Du måste lära dig att prata om den. För alltså som sagt var att i Afrika där sjunker coronasmitta. Trots att de inte ens har något vaccin. Men nu kommer mördarvarianten därifrån, den nya dödsmördarhemska varianten, så och tar strypgrepp på oss allihop. Ja, det är det super, var inte Super Mutant Ninja Turtles varianten och så, var det där? Ja, det var den. Den var super supermutant var den, precis supermutant, precis som en jävla sköldpadda liksom. Ja. Men det var ett smart virus det där. Ja, det är ett oerhört intelligent virus. Det är faktiskt intelligentare än de flesta befolkningar. Och sen när vi ändå inne på det, då har vi en Niklas Arnberg. Han är professor i virologi vid Umeå universitet. Det är nämligen så att vaccinet ger sämre skydd än vi är vana vid tydligen. Det går ju ner. Och så måste det ju vara naturligtvis som ska kränga vaccinet. Det kan inte verka för evigt, va? Men han säger så här, och jag citerar direkt då. De bygger de här nya vaccinerna, de här vaccinerna vi har fått här nu. De bygger alltså på en helt ny teknik, så vi visste inte vad vi kunde förvänta oss. Det låter nästan lite experimentellt det där liksom. Ja, men det kan man ju kanske tycka också. Men om man nu är så där osäker på vad det här är för någonting. Och liksom man undrar lite grann så där, om de inte visste vad som skulle hända liksom, när de stoppade ut det här i befolkningen. Så det är inte det lite risk liksom? Är det den här principen om säkerhet, så den har man tillämpat ordentligt då? Eller hur fan har det där fungerat egentligen? Man kan väl säga läkareden verkar ju liksom ha sjunkit undan lite grann. Ja, alltså
det där är ju lite märkligt, skulle man kunna säga, att man överhuvudtaget resonerar på det viset, skulle jag vilja säga. För alltså, vi säger kanske någonting om att den här gensaxen verkar ju inte vara exakt ny då, om man tittar till exempel på Arne Ljungqvist och när han beror sig för det här. Det verkar vara liksom ett gäng decennier, så vi kan väl gissa så här, eftersom man höll på med den här typen av verksamhet och manövrar redan på andra världskriget tiden och upptakten till andra världskriget under 30-talet, så kan man ju tänka sig så här då, att hur kan han vara så fullständigt överraskad att han är på Umeå? Bra fråga. Borde han i alla fall ha insett, vadå helt ny teknik, du jobbar på Umeå, din dumma jävel. Vad menar du liksom? Att Nobelpriset är ganska nytt för gensaxen, det är en sak liksom. Gensaxen är nog inte riktigt lika ny som inte om Arne och gjorde oroelse för den i 20 år, åtminstone i alla fall öppet. Arne, han är en klippa. Jo, men då kan man väl säga så här. Då får man väl snarast intrycket av att då har väl läkemedelsindustrin och forskningen på något vis gått hand i hand här och kört det här på något vis. Verkar det inte lite så? Verkar inte det mera farligt ändå att de har gjort det faktiskt? Jo, det verkar. Och då verkar det ju, och sett ur perspektivet att de, så, som du säger då, tjänar 1000 spänn i minuten. Dollar i minuten, eller sekunden. Men då känns det ju som att då har ju det här en helt annan, så att säga, klangbotten än vad man egentligen tror. Alltså. Men ändå är en klangbotten som alla människor faktiskt kan förstå. Ja, de ser ju till sig själva. Så de förstår ju direkt. Alltså. Det måste de göra. Ja. Det kan inte vara så svårt. Tycker jag. Nej, det är nog så. Ja, om vi skulle komma tillbaka till den där historien då som vi var på med Biden och Ryssland. Och ja, men vi skulle in på den på något vis, så kommer jag inte ihåg vad vi sa bara för det. Men i alla fall då så var det ju så här då i Svenska Dagbladet att man har en artikel då om att den här historien med att Donald Trump har frotterat sig med så att säga omoraliska ryskor och haft massa fekalieövningar på något hotellrum där, och det är ju lite sådär helge. Så det här är ju någonting som är konstruerat då av Clinton-administrationen som har varit med Hillary, de som har finansierat de här grejerna i den här soppan med Fusion GPS och med åtalet mot SAS, det här fönstret som vi alltid pratar om, öppnas då, ljuset och verkligheten kommer in, så leder det till vidare åtal, och så kommer man in på Benghazi-gate, och så kommer man in på den här vapenhandeln, och så kommer man in på alla möjliga människor som är inblandade där. Det kommer bli en hel räcka med grejer. Men det här kan man inte ta upp i Svenska Dagbladet, för det här blir för mycket. Utan den får man ju stanna vid liksom, att det här börjar ju komma i kapp nu. Joe Biden, det här kommer drabba demokraterna. Och man vet inte riktigt vad det här kommer mynna ut i. Man får hålla det lite grann så där. Det går alltså inte att såga bort allting på en gång. Då kommer folk bli liksom helt off. Det går inte. Man måste ta det i delar om man ska vända dem, och de inte ska ställa till helvete för sig själva och alla andra. Så är det också. Och de måste liksom ges en väg ur det här. De måste kunna resonera sig fram. De måste kunna hitta på sina egna bortförklaringar för sig själv och sin omgivning. Och sen sakta överge dem. Det går inte att byta så att säga, riktning i skuttet liksom, eller hoppet. Får ju de som byter tanken mitt i språnget. Så ja, det går inte. Så har man hoppat så då kommer gravitationen att bestämma var man landar helt enkelt. Lite så. Det är bara så. Och sen vidare. Det mest intressanta med den här artikeln i Svenska Dagbladet, det är ju avslutningen där, naturligtvis. Liksom, att de skriver så här: det alla väntar på nu är Durhams slutrapport. Så är det. Och det är precis så det är. Men återigen då, det här går ju liksom inte att köra hur taktlöst som helst. Utan det här måste så att säga skötas med mått och steg och tanke hela tiden, och vägas av mot vad egentligen man ska nå någonstans. Man måste ju ta hänsyn till alla de här parametrarna, och det här är ju liksom en jätteplanering. Och som sagt, när Donald Trump junior är här och jagar onda vildsvin, alltså, som förresten har slutat vara onda. Precis, ja. Exakt. Och det är det lite grann så. Och det var ju väldigt etiskt gjort när man hanterar de här onda vildsvinen då. Sådär.
Man avlivar dem väldigt etiskt så. Det var ju trevligt då. Ja, först var de blodiga, men sen var de inte blodiga längre. Management hunt kallas det. Management hunt, ja. Det kan så man ju faktiskt... Man jagar management alltså. Mm. Men vem kan det vara som var manager då? Och ledde då tidigare och sådär kanske. Man hör nästan på orden att det skulle kunna vara någon som håller på sig där och larvar sig med olika ords, olika betydelser och gör det till andra meningar. Inte raka, korta, enkla metoden för tankar som vi är lärda att hålla oss med, alltså, utan på ett annat vis. Så är det. Och sen har vi faktiskt en ny smash and grab i borta USA mot en affär som hette Nordström. Ja, fast övergången kunde vara så här, på tal om... Ja, vi kan i alla fall fortsätta där och säga så här. Den här Nordström-firman delade vi om innan jag blev avstängd på Facebook där. Och man kan säga att det där verkar vara väldigt konstigt. Det tycker jag är det minsta man kan säga. Det är veckans understatement. Varför gör man återkommande såna här, alltså, koordinerade räder mot det där företaget Nordström? Mm. Jag menar, trots allt, några väskor... Det är ju några väskor liksom, men de kommer i massor med bilar liksom, och det är jättekoordinerat. Hur kommer det där sig? Vill man säga något? Är det någonting som... Är det här någonting sedan gammalt tillbaka? Något spår? Är det en struktur? Är det ett mönster? Är det någon som har använt det här i något sammanhang? Finns det kopplingar bland de här människorna bakom till andra människor som också finns bakom? Kan det vara så? Det kan vara så. Det kan vara det så. Behöver inte vara så, men det kan vara så. Ja. Man ska inte, som vanligt, inte utsluta någon. Nej. Vet, liksom. Det är ju så. Jaha. På tal om att inte utsluta, om man inte vet och sånt där, så rapporterar Aftonbladet idag om en rapport i sig då, som säger att nära 500 000 liv har räddats i Europa, bara i Europa, alltså, tack vare covid-vaccinet. Och då måste man, hur fan vet om det? Det är samma med alla de här människorna som säger liksom så här, jag tog vaccinet, jag var på sjuk i covid, men jag hade blivit ännu sjukare om jag inte hade tagit det. Hur fan vet du det? Vad är det här för jävla idioti rent ut sagt? Har du tagit sprutan och blivit sjuk, kanske så kan du inte veta hur sjuk. Dödlighet då? Ja, visst. Men... Nej, jag tycker liksom att det där är dummare än... Ja, och igen, som sagt, det är så det ska vara också. För nu ska det bli inkonsekvent. Nu ska det bli motsägelsefullt. Nu ska folk få stora problem att tro på det här, den här officiella historien. Ja. Nu ska bitarna sätta sig på tvären. Mm. Och som sagt, där har vi då... Juniors tweet då, där han tog bort liksom att de var evil wild boars. De blev bara wild boars. Och these management hunts get bloody, but they have, they don't have about these management hunts have the benefits for the locals, blir det istället. Mm. Och som sagt, man kan ju se det lite som, eller det beror på hur man tolkar det då, alltså, these management hunts, alltså, det är ju en, ja, man kan ju säga så här, man jagar ledningar. Mm, det. Man kanske jagar företag. Så kan man faktiskt man kan ju tolka det som att de jagar företagsledningar. Och vad skulle det kunna vara för företag? Ja, men det är Sigges korv och grill. Så är det nog. Fredriks korv och tatuering. I Ulmeryd liksom. Mm. Det är det som... Så, men, det är de man är ute efter. Sådär, så att... Ja. Ja, och här i Sverige har vi ju sen ännu mer vaccinoptik naturligtvis. Nu har de nämligen... Problem med personal som kan dela ut den tredje vaccinationsdosen i många regioner i Sverige, säger SVT. Och, ja. Och det är ju också en optik för den svenska befolkningen att beskåda naturligtvis. Det är inte mer med det. Att det är problem. Först så står de och rekommenderar, för socialministern står och rekommenderar den tredje dosen. Ja. Och sen har de inte kapacitet att dela ut det. Fast verkligheten ser ut så här. Att de här stafettsjuksyrorna, de har gör ju inga sådana betänkligheter. Det kan ju ta det om. Så det blir bara fler och fler som slutar inom sjukvården i allmänhet och går över till stafetten. Och då kostar vaccin dubbelt så mycket, och de lägger inga fingrar emellan alls. Mm. De jobbar för stålarna. Det är solklart så, helt enkelt. Ja, och det är också en sån här grej liksom. Jobba för, de brukar säga liksom att
Ja, sjuksköterskor, de har så dåligt betalt till exempel. Så alla har dåligt betalt. Så alla borde ha mer betalt. Så fan, jag säger inget om det. Det är absolut. Men, vi kan ju säga som säger. Om du gör sjuksköterska, det är det högst betalda arbetet i hela landet. Då kommer du få en jävla massa sjuksköterskor som kanske inte borde vara sjuksköterskor. Det kan man säga, det ligger i saken. För de är liksom där av en annan anledning. Ja. Ja. Det här är fan inte kärnfysik heller liksom. Ja. Är det inte? Och sen vet jag inte, vi har inte hunnit med så mycket mer. Jo, men det var ju faktiskt några grejer som var lite bra, till exempel det här med att idag skulle ju elpriset bli dyrare, ja, i Norrland. Det. Och det är ju lite speciellt alltså. Om man tänker sig att man producerar en vara vid en fabrik och så är den varan då med någon form av rimlighet lite billigare i närheten av fabriken, eftersom då så att säga administrationskostnaden eller leveranskostnaden eller logistikkostnaderna av med viss naturlighet är lägre. Så det blir billigare där. Mm. Och på något sätt gäller även det här då ström då, man producerar då elektrisk energi då på någon plats, så blir det ju knappast billigare längre bort man flyttar uttaget så att säga. Det borde ju inte vara så. Nej, det borde inte vara så. Nej. Men det här är ju alldeles för svårt då för befolkningen att komma på att det, och i alla fall oavsett någonting, så borde de flesta förstå liksom att den här kostnaden borde ju resa med varan så att säga. Kan man tycka. Ja, ju fler mellanled desto högre pris skulle man kunna säga. Ju, det kostar att transportera någonting. Det gör ju det. Alltså. Och effektbortfallet på om man transporterar elström då är ju någonting också och så vidare. Ja. Sådär. Men det krävs lite grann här nu helt klart. Och samtidigt krävs det då att man förstår någonting om historien. Man förstår historiska kopplingar, skeden, förlopp, parter och så vidare som vi tjatar om. Alltså, man kan dela upp det här ganska enkelt. Det gick vi igenom igår på föreläsningen och den kommer snart upp. Och den ska vara engelsktextad har vi tänkt och som vi bara lyckas hota och ja. Och hota våra digitala experter till att göra som vi vill. Ja, så där kan man ju faktiskt säga. Ja, men de är så händiga med datorer och sådär. Så det är säkert bra med något program och sådana saker. Det tror jag. Och vi har ju hållit fram det här nu, det här med moderna krig, vad består av för tre komponenter. Den första delen är ekonomi. Och vad handlar det där om för någonting? Det handlar om alltså telekominfrastruktur, det handlar om media, det handlar om utbildning, det handlar om de här delarna hela tiden. Då riktar sig först och främst mot den egna landets befolkning. Det handlar om ekonomi, vad består ekonomi av? Det handlar om ett valutafinansiellt system, det handlar om betalningsinfrastruktur, det handlar om betalningsmedlet, skapandet av det. Och det är ju det som styr ekonomin i största hand då. Många små delar blir. Och sen handlar det då om då den kinesiska militära verksamheten. Vad handlar den om idag egentligen? Och det handlar om att göra medial reklam mot någonting som egentligen är jättehemligt då och ingen vill tala om alls. Och så blir det en löjlig teater i medierna då om att nu kommer det bli storkrig och nu kommer ryssarna invadera och nu kommer det bli anfall och nu vill de ha Gotland och nu kommer rymden att bli världskrig. Och nu säger Sweb TV att nu ska det bli hett krig mellan Kina och Ryssland inom två år. Ja. Om jag förstod det rätt, jag har inte läst. Nej, inte Kina och Ryssland. Nej, förlåt, Kina och USA. Ja, precis, två år så är det hett krig. Ja, och då undrar ju vän av ordning lite grann, lite nervös blir man ju ändå när man hör där och tycker liksom att nu kommer han den här, ja, vad heter han? Han är väl virusgubbe, han. Ja, du tänker på Bär. Bär, ja, precis. Ja, just det. Nej, men någon militärstrateg är inte det helt säkert, så han kan inte så mycket om det där. Men krig blir det nu igen. Nu är det på G, men det var ju inte Bär. Nej, det var gången, inte Bär. Nu var det någon annan. Ja, så nu skulle det liksom. Och då undrar ju vännen vad ska hända då? Liksom, hur ser då de här olika strategiska planerade förloppen ut? Vad är det som ska ske? Och liksom, vem ska göra vad med vilket syfte? Vilka konsekvenser ska uppnås inom ramen för vilken målsättning och vilka resurser? Mm. Det här är ju liksom helt fundamentalt då. Ja, när man ställer de frågorna, ja. Men då har du brutit ner även det lite små delar som är lite lättare att tugga. Ja, då, och då undrar man då, men det blir liksom inte mycket sagt, utan det blir någonting att det blir krig, ja, det blir krig och så blir det medialt trams, och då undrar man ju, men är det verkligen seriöst? Ska man kalla det för seriös analys, eller vad ska man kalla det för, någonting man har lust att kalla det för kanske? Och det har att göra med underliv och dålig hygien och massa sådana här saker som inte man uppskattar i något större sammanhang. Ja. Så kan man väl säga. Och man är jävligt vänlig också så här på en fredag eftermiddag i november. Mm. Ja.
En annan sak som vi har talat om, det är ju faktiskt här rätt mycket, att det är ju lättast att bryta ner de här sakerna i hanterbara delar, ungefär som man äter elefant, mm. som vi plägar göra ganska ofta. Och min kära adept Savinski, han gnällde alltid på den här jävla potatisen. Hur har den tuggat, tyckte han, den här jävla potatisen? Den blev bara större liksom. Nej, den blir inte större. Den är lika stor från början. Det är du som ser att den är större. Det är olika saker liksom sådär. Uh-huh. Och då förföll han åt det här. Det är ingen när den syns bliss liksom. Det där lyckan ligger och såna grejer. Och sen, men det var ju inte det. Så det var ju... ja, men i alla fall. Då har man, kan man kolla så här, de här händiga lirarna på Personalsgatan då, som har faktiskt, ja, de har ju varit lite flitiga då, de blodiga svinen där. Får man göra? Ja, onda blodiga svinen. De har ju varit lite fiffiga i olika sammanhang, och det, på några ställen har de varit lite mer fiffiga, om man ser så här, sett i verkningsgraden och effekterna av vad de har gjort. De har varit oerhört framgångsrika i vissa regioner, Latin- och Sydamerika måste anses vara. Ett paradexempel. Det är ju inte där de har varit mest blygsamma. Och eftersom gårdagens föreläsning blev lite längre än den vanliga standardmysen helt enkelt. Och den kommer alltså upp så fort den äldste sonen och hans godaste vän i hela världen, kära Fredrik, då får ända nu. Nu har jag hängt ut dem här också dessutom. Så är det rätt många tusen som tycker att den här fördröjningen, nästa gång skickar jag ut Facebook-profilen också, om det sölas för mycket här. Nu kommer de inte undan längre. Nu vet ni vilka det är som är ansvariga för att det här blir en magnifik produktion liksom. Ja, precis. Ja, det andra innehållsmässigt har alltid varit rätt bra alltså, sådär, så att, men i alla fall då skulle vi ha tagit upp den här operation Condor då, eller Condor i gällande Sydamerika. Och det är ju ett fiffigt exempel. Vi har ju tjatat rätt mycket om det där, om man tittar. Om man tar och söker utanför bloggen och kollar till exempel på, man kan ta Milton Friedman till exempel, så hittar man den gamle fine, ja, så att säga, jätteförtroendeingivande Nobelpristagaren faktiskt. Det är fint, ja. Han spelar en roll i det här. Ja. Och CIA spelar givetvis en roll i det här också. Och vem tog egentligen nyttan av alla de här grejerna de gjorde? Det spelar ju också en roll naturligtvis. För den parten har ju av någon anledning aldrig nämnts i de här sammanhangen. De bara har fått nyttan hela tiden ändå, liksom. På något tursamt vis, helt enkelt. Och dessutom har de svarat för telekominfrastrukturen över hela kontinenten. Så man kan ju då, som man är lite misstänksam, som inte svenska plägar vara, så kan man ju faktiskt tänka sig att, är det verkligen helt säkert att de inte har varit inblandade i det här på minsta vis någonstans, någon gång, ja. Alltså. Och det där är faktiskt en fråga man måste ställa sig när man läser på lite om den här operation Condor. Ja, faktiskt. Det är... För den börjar alltså nämligen 1975, egentligen tidigare. 73 i Chile. Det hela börjar med att det är alltså 11 september 1973. Då gör Pinochet alltså en statskupp. På tal om det, kom nu. Valet nästa år. Ja, vad är det med det? När äger det då? Det äger rum... Den 11 september. Gör det. Kan någon, ha tänkt på det? Nej, det tror jag inte. Det kan jag inte tänka mig. Det bara blev så. Ja. Men hur som helst, om vi går tillbaka här till Chile. Ja, till Chile. Ja. Så 73 då så har de alltså en kupp där då. Men 75 då samlas de alltså i Chiles... om det är huvudstaden eller inte. Santiago de Chile. Ja, ja. De samlas alltså i Chile, och då är det alltså de militära underrättelsetjänsterna från Argentina, Bolivia, Chile då naturligtvis, Paraguay och Uruguay. Och det är fan mer än halva Sydamerika liksom, både till yta och grejer. För grejen är att det är ett sjätte land med i detta också, Brasilien, men de var inte med på mötet. Var de inte. Och sen fanns det ytterligare då tre stycken vänligt sinnade grannländer, som det heter så fint, det vill säga Ecuador, Peru och Venezuela. Men du, om man pausar lite där och tänker sig, men hur var det egentligen med var det Paraguay eller Uruguay som samtidigt som Argentina i de här sammanhangen, de hade problem med sin kraftförsörjning va? Ja, men det var ju senare. Ja, nu, jag menar. Det var Uruguay. Det var Uruguay som blev helt släkt. Brasilien och Uruguay. Ja, just det, precis. Ja. Så kan man säga, men, och det här kraftbolaget, de har det i alla fall släkt med Ericsson lite grann. Ja, det är släkt med Ericsson. Det kan man säga. Men om vi ska gå vidare i Sydamerika, så samma år faktiskt, 75. Alltså de träffades 75 då i november, men i mars
75. Vet du vem som besökte Agochet Pinochet då? Ja, jag vet det. Ja, du vet det. Ska vi tala om det? Vi frågar Kron här nu. Vem var det? Vem besökte Pinochet i mars 1975? Pappa kom på räddning. Det var Milton Friedman. Det var Milton Friedman. Och detta alltså innan han får Nobelpriset. Det får han inte från 76. Ja. Faktiskt. Och sen skriver Wikipedia så här. Jag kan läsa lite om det. Faktiskt. Som internationellt erkänd nationalekonom så reste Friedman under slutet av 70-talet och i början av 80-talet runt i världen för att argumentera för en marknadsorienterad ekonomisk politik. Han besökte bland annat marxistiska stater som Jugoslavien och Sovjetunionen. Mm. Då tar vi lite paus, konstpaus, och undrar, marxistiska, var inte diktaturer där sådär? De släppte verkligen in en stund. Det berodde på att han hade Nobelpriset. Alltså, fått Nobelpriset. Han hade ju blivit en erkänd Nobel, ja. Nobelpriset, nyckeln till alla diktaturer. Han blev erkänd alltså, så då åkte han runt där helt plötsligt alltså. Han släppte dem in honom, då fick han snacka om marknadskrafter och såna här grejer in i diktaturerna. Både det är lite dumt av dem. Nej, det var jättebra. Både Jugoslavien och Sovjetunionen, det vet vi alla hur det gick för dem. Men han var på ett ställe till i Kina. Jaha, så där. Ja. Och det påstås då att budskapen som han förmedlar i Kina, att de ska ha bidragit till att Deng Xiaoping och andra kinesiska ledare då inledde en liberalisering av den ekonomiska politiken. Ja, men vad konstigt. Men de här företagen då, de här fåtalet svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägen. De var inte inblandade på det. Nej, det är inget som nämns i alla fall faktiskt. Inga svin heller. Men eftersom du nämner dem så kan vi väl säga som så här då att Ericsson började faktiskt exportera, eller leverera ska vi säga, telekomutrustning då till Argentina around the turn of the century. Och då menar jag inte 1900-tal, 2000-tal. Nej, utan det är 18, men det var fel. Jaha, 18. Ibland så är det så otänkligt. Så då var de där. Och jag vet att Colombia var de. Det etablerade sig i slutet på 1890-talet. Och jag letade efter de uppgifterna igen. Jag har sett dem förr, men jag hittar dem inte längre. Men det spelar ingen roll, för det är liksom från 1920-talet så är det snack om saken. Då är det. Ja, 76 fick han ju då pris alltså. Av Nobel då, eller Riksbanken är det. Ja, Riksbanken. Svenska Riksbanken är det. Så utdelat i Norge. Ja. Till Alfred Nobels minne. Ja, så kan det gå. Så kan det gå. Ja, men det delas, eller delas inte ut i Sverige? Alltså, nu? Jag trodde det är ekonomin. Det är fred som delas ut i Norge, väl? Ja, det är fred, så är det. Ja, my bad. Absolut. Så är det. Ja, men man kan säga så här. Jag tror vi har någon antytt vid något enstaka tillfälle för att de är... opinionsbildningspriset tänker jag inte säga alltså, utan de här priserna kan i vissa fall fylla en roll alltså för att inge ett förtroende, falskt eller inte. Ja, ett äkta förtroende är det, grunderna kan möjligtvis vara lite falska eller inte, så kan man väl säga också. Men hur som helst, poängen med detta är ju då till sist och slut nu, att det är alltså de här fem underrättstjänsterna som samlas, man får nog, man kan nästan utgå ifrån att de använder sig av telekominfrastruktur. Ja, du ska inte lägga in en snus nu, väl? Nej. Nej. Möjligtvis på dig. Det ser så dumt ut när man flinar och bara hänger ner. Liksom. Jag brukar skita det med en mys. Men jag är bra och snussugen, så vi får inte göra det för långt. Okej. Och sen då, alltså jag rekommenderar folk ta fan en kvart, 20 minuter på internet. Googla Ericsson och länderna i Sydamerika och se vad fan ni hittar liksom. Ni kan prova med ABB och Atlas Copco också. Och här finns det allting alltså, här finns det allting. Det finns narkotikahandel, människohandel, vapenhandel, statskupper, militärkupper. Alltså precis allting som man kan tänka sig att en djupa stat någonsin skulle skriva en instruktionsbok om finns där. Allt. Och som jag sa, Brasilien var med på detta också, även om de inte då var med på själva mötet där med underrättstjänsterna. När började Ericsson sålde sin första telefonstation till Brasilien? År 1900. Mm. Det var inte igår det. Nej. Nej. Men sen var det samma där då, de blev liksom inte etablerade från 20-talet. Men sen var de verkligen... Och det i Brasilien gick det så långt, så där byggde de fabriker och grejer. Ja. Faktiskt. Ja, de verkar hålla på lite grann. Ja, fan alltså. Ja. Än idag då, så...
ja, by the beginning of år 2000 då, så alltså Ericsson 2500 eller 2400 anställda i Brasilien. Ja. Och de hade alltså 35% av fixed telefoni, fast telefoni då, 40% av mobilsystem och 34% för terminals. Ja. Mobiltelefon. Det är så liksom. Och de här länderna som jag räknar, det finns några länder till i Sydamerika. Men det finns några länder till förutom de här som jag räknade upp då. Och de länderna, det är Falklandsöarna, Guyana, franska Guyana, Surinam och samt Sydjorgen och Sandwichöarna. Oh. Och det finns säkert telefoner där också. Men det finns sammanlagt 1,5 miljon människor och en mycket begränsad geografisk yta. Så de tar inte riktigt upp på samma sätt här liksom. Men vi kan däremot... Och det här är taget direkt ifrån Wikipedia. Och det här får jag läsa, för det här är ganska otrevligt faktiskt. Den 22 december 1992 så kom en mängd betydande information om Operation Condor när José Fernández, en domare från Paraguay, besökte en polisstation i Lambaré, en förort till, jag kan inte ens uttala det, en stad, för att söka efter filer om en tidigare politisk fånge. Istället fann han vad som kom att bli känt som terrorarkivet med detaljer om ödet för tusentals latinamerikaner som i hemlighet hade kidnappats, torterats och dödats av säkerhetstjänsterna i Argentina, Bolivia, Brasilien, Chile, Paraguay och Uruguay. Några av dessa länder har sedan använt sig av delar av detta arkiv för att åtala för detta militärer, och arkivet innehöll alltså information om 50 000 mördade personer, 30 000 desperacidos, det vill säga försvunna, och 400 000 fängslade människor. Och det är alltså från mitten på 70-talet till långt in på 90-talet. Inte kan väl det ha varit några svenska bolag inblandade i det där? Inte något. Och det ska man ju då veta. Då hade ju statsministern sagt ifrån. Det hade han absolut gjort. Det tror om jag. Det inte var Carl Bildt som satt då. För det beror på om det inte hade varit Magdalena Andersson. För hon hade inte hunnit. Nej, hon hade inte hunnit helt enkelt. Så är det. Men hon kanske får en ny chans på, var det på måndag tror jag. Ja, det var, jag läst något om det, att det var en ny omröstning. Att hon skulle få en ny chans, talmannen. Han var inte sig. Är det någon överhuvudtaget som bryr sig om den här jävla gojan längre? Det kan ju inte vara någon som på allvar tror att det där ska innebära en förändring på något alltså sätt. Vi bryr oss ju på sätt och vis, men inte på det sättet som kanske är önskvärt från det hållet. Nej, så kan man ju säga faktiskt. Man ska inte vara sån. Alltså. Det har du ju rätt i. Alltså. Men bryr mig, det gör jag på sätt och vis. Ja, vad ska man säga? Som sagt, alltså, Sydamerika, när man bara tittar på det, det framstår bara som en stor jävla investor. Koloni. Filial. Ja, eller koloni skulle man kunna säga. Ja, absolut. Koloni. Ja, men det har ju varit lite barnhandel där jag hört talas om. Det fanns några chilenska barn. Ja, tänk att det börjar Kina. Du, på tal om de här telefonerna med avlyssning från Sydkorea, var det inte en massa koreanska barn också i de här sammanhangen? Som det var, finns koreanska det också, barn också. Va? Så här, ja. Och Kristensson, han är också med i den här nu. Kristensson? Vänta, ska vi tänka efter här nu. Men nu börjar vi kanske inte se ett mönster, tycker du det? Vänta nu, vi snackar om Magda, vi snackar Rikard Friberg, vi snackar ordförande för IMFs högsta rådgivande organ, och var har de lojaliteten någonstans, snackar vi om så här. Vi snackar om, ja, Kristersson, adoptionsprogram. Jag börjar med nästan se, varför har alla tagit fram sina som har mycket saker med sånt som man inte borde? Är det verkligen, jag förstår inte riktigt de här marknadsstrategerna, hur de resonerar. De måste ju kunna hitta något. Jag tror han resonerar som så här. Det är bättre att göra som man blir tillsagd än att sluta andas på grund av ett stackel. Ja, men så kan man ju säga. Det tror jag faktiskt. Så kan man säga. Lite grann. Men då innebär det å sin sida ungefär som i de här avslöjade pedofilerna förra, eller 2020 där på sommaren. Ja, centerpartisterna. Det måste ju innebära att någon har ju spelat det här strategiskt alltså. Ja. I så fall. Det har varit stacklat väldigt länge. Det måste det ha varit. Det måste det ha varit, ja. Jag har en liten tanke om det där kanske, att det var tänkt att... Vi hade ju en ekonomisk kris 2007-2008. Och den följdes dessutom året efter av svininfluensa, pandemin. Säger du? Ja, jo, det kommer jag ihåg faktiskt. Det kan faktiskt vara så att det var tänkt då från djupa statens sida att nu skulle de krascha det och liksom köra igång då. Men så gick det inte det ändå kanske. Ja. Det var en brons. Då var det någon annan som tog över och körde systemet vidare fram till där vi är idag nu då. Och nu verkar det som de har bestämt sig för att nu ska vi göra slut istället. Men nu ska vi
strikt om det också. Mm. Det kan ju vara så också att djupa staten faktiskt tänkte köra en krasch med Anders Borg och det här gänget. Ja, absolut. Och sen satte någon P för det på något vis. Ja. Mm. För så skulle vi inte ha det. Det skulle inte bli någon införande av det där systemet. Nej, då. Nej. Och det var bara millimeter ifrån sekunder. Mm. Hemskt. Ja, jo. Ja, ja. Så kan det vara. Så kan det vara. Och i övrigt så vet jag väl inte så där man ska... Vi kan ju avsluta... Skulle du kunna avsluta med en liten hejaramsa om vi vill? Ja, hör du, massa mandelmassa eller vad? Nej, jag tänkte mer på alltså, det. Jaha. Jag tänkte mer jaha, på det. Ja, ettan kom. Tvåan kom och trean kommer så småningom. FOM, FOM, FOM. Yeah, go for it. Nej, jag vet inte. Har vi lärt oss klart för idag, tror du? Ja, men jag tror det, va. Vi kommer väl inte så mycket längre i det här. Nej. Nej. Och det blir ju lite ja, kortare så där, när man inte men, får och när speciellt när jag är avstängd blir det kortare. Annars ja, kan vi nog hålla fan på. Ja, jo, fan, ja, och ja. Men med det så får vi tacka för dagens begivenhet i det här sammanhanget. Mm. Och så hörs vi på måndag under betydligt mer alldagliga former. Och utan mig. Ja, precis. Då... och då vill jag passa på och tacka för att ni finns. Alltså, det var som vi satt och snackade igår. Så alltså, ibland funderar jag på om jag håller på med detta. Bara för att hitta människor som går och prata med. Ja, men lite grann så kan man ju säga. Ja. Det är inte det sämsta sättet att man vill träffa faktiskt, människor nej, som har något vettigt att säga. Så kan man ju säga. Men ni ska ha det största av tack just därför också. Det är fantastiskt att få vara med om det här. Ni gör ett otroligt jobb och vi gör det här jättebra tillsammans. Mm. Jätteroligt och måste jättekul att se så många engagerade igår. Mycket, verkligen, mycket, vilket mycket engagemang. Trevligt. Plus ett par gamla bekanta ansikten som man såg som jag blev väldigt glad att ja, se. Alltså, det fantastiskt helt enkelt. Med det sagt så tackar vi för den här. För den här, ja. Önskar en trevlig helg och så får vi se när föreläsningen kommer upp. Vi ska piska på det ska de här gå, digitala det kommer gå slåbarna. Ganska snabbt. Det är inte så långt material och inte så omfattande. Så det är inte så många bilder som ska klippas in heller. Så är det. Så är det. Okej. Okay. Tack så mycket. Hej. Fick vi ihop en timme? Ja. Vi är på turné. Ja. Perfekta inspelningsförhållanden. Det är bra före helt enkelt. Det är vallat för motlut, som man ska alltså kunna säga, va? Ja, det glider sådär lagom friktionsfritt. Ja. Ja, precis. My är större än ett i det här läget, så vi backar nästan. Ja. Men vi har fått igång i alla fall lite teknologi i de här sammanhangen. Men vi har tyvärr inte hunnit lära oss någonting om omvärlden som en konsekvens av det. Men det är fint när vi har mycket teknik i alla fall. Så är det ju det är faktiskt. Glädjande. Ja. Sådär. Det är trevligt. Trevligt med en bra inspelning om innehållet till lite förra månader. Det blir fantastiskt ljud. På tal om ljud. Mm. Det fanns en avlyssningsbugg, såg jag. Ja. I var tredje Android-telefon. Ja. Är det inte fantastiskt? Det är helt jävla suveränt faktiskt. Men det var ingen fara, för det var ingen som hade utnyttjat det. Nej, men det är som skrev det, ja. Precis. Det var byggt så för ingen skulle utnyttja det. Ja, troligtvis. De som byggde den kom på att det ska inte utnyttjas. Ja. Nej, kanske så är det. Ja, visst. Men var Sydkorea? Det var Sydkorea, ja. Och men Sydkorea, de har väl telefoner tidigare? Har de har ju haft telefoner ett tag. Det där LM, eller vad fan heter det där företaget också? Som hade de... Ja, Ericsson. Nej, inte L. Det fanns sådana L. Är det en sån där L som står ner på tv-apparaten? Det står inte LM på dem, tror jag. Jag för mig det, alltså. Jo, jag har bestämt för mig att det är så. Alltså. Men de hade, LG kanske var förresten, LG kanske, Lars-Göran kanske var. Ja, vad är det det hette? Ja, jag vet inte. Det fanns något sådant här företag i alla fall där som, ja, på något vis, och det var någon samägargrej också för mig. Läste så jag vet inte fan hur det var. Men det var i alla fall, det var tillsammans med Ericsson, du vet. Det var alltså. Med Ericsson, ja. Något sydkoreanskt där med Ericsson. Ja. Lite som Saudi Ericsson typ. Ja, men kanske som lite så kanske. Jo, de har ju faktiskt haft företag ihop med andra förr. Så. Ja, men så kan det vara. Det verkar ju vara liksom ligga i tiden det där. Det går inte så bra för dem, eller va? Nej, vi kommer till det här faktiskt. Så där. Det är lite spännande börsen. Ja. Innan vi kommer till det här, sen så ska vi säga så här. Att idag är det då någon form av fredag. Mm.
Och det är fredagen den 26 januari. För du glömde ju säga att du skulle ropa på det här. Ja, det är det inte alltså. Det är den 26 november. Och då är det dags för ett fredagsmys. Mm. Och eftersom vi kör från Connys dator idag så kommer det här bli helt annorlunda än vad det annars blir. För oss vill vi gärna tacka alla som var på föreläsningen. Det var en fantastisk föreläsning vi hade där. Och det var en enorm stämning. Och en enorm uppslutning. Det var jättetrevligt faktiskt, måste man säga. Och ni ska ha det största av tack för att ni hjälper till med allt som ni hjälper till med. Och tack för att gå på Swish och Patreon. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni följer telegramtjänsten. Och det här går ju fantastiskt bra. Och ni ser ju på omvärldsutvecklingen att det håller på att... ja, lite lätt sajpa ur kanske, va? Lite lätt. Ja, mellan varven på sina håll. Mer eller mindre i alla fall. Ja. Ja. Och det är ju lite speciellt. Det är lite udda grejer som händer nu och det är mycket dramatik. Men som vi förklarade igår på föreläsning så handlar det här hela tiden om att plocka ner saker i tillräckliga delar. Alltså man ägnar sig åt någon form av elefantätningsanalys helt enkelt. Och då gäller det alltså att äta saker i rätt storlek på tuggorna som att sätta dem i halsen och kvävs. Mm. Och nu kan vi ju i alla fall konstatera att nu verkar många saker stramas åt då. Mm. De onda griserna finns onda längre, har jag hört rykten om i alla fall. Och det innebär ju på något sätt att den ondskan är på något vis borta. Och det var ju så bra då, för när man avlivar de här grisarna då, de här onda svinen då, så var det på ett mycket etiskt sätt alltså. Mm. Och det är ju trevligt i alla fall att konstatera att det finns någon form av etik och moralisk värdering i de här förhavnena. Och man får väl också gissa, ungefär som vi sa, vi berättade om det på föreläsningen igår, om det här med Patton och hans roll för så att säga Sverige och Sveriges roll för Patton kanske snarare då. Mm. Och hur det här knyter ihop med Stella Polaris och Hörningsholm och så vidare. Och det här är ju de regionerna där Donald Trump junior vistas då inom ett par, någon timmes bilresa i alla fall. Eller vi vet ju inte exakt då. Man kan väl utgå ifrån att om Donald Trump har sin son här, sin äldste son, så verkar i alla fall det vara så att Donald Trump, han har någon form av aning om George S. Patton sen tidigare. Och då kan man väl tänka sig att då kanske han kan göra den analogin att han inte ska skicka hit sin äldste son med mindre än att han har kontroll på vad den svenska säkerhetstjänsten håller på med för någonting. Och så lär det nog vara. Så lär det vara, ja. Så. Man kan nog säga så enkelt, helt enkelt bara att Trump skickar nog inte hit sin äldste son för att göra en ny Patton. Det kan man säga, det behöver inte vara och för dem som inte syftet i alla fall. För de som inte känner till det då, så var ju Patton här efter andra världskriget och hälsade på, och sen så åkte han till Tyskland och dog en månad senare. Ja, han åt middag på Hörningsholm innan dess, alltså där man förvarade de här uppgifterna och informationen som använde vid handel med de här fem länderna då, som var två sidor av andra världskriget då, och förhandlade med båda sidorna. Och en sån förhandling innebär ju då, om man tänker efter lite, när man förhandlar med någon om det här, så var det ju inte så att man hade något att erbjuda som de ville ha. Man hade något att erbjuda som de inte ville att andra skulle få. Det var ju liksom lite, det är lite tvärtom det här med underrättelsetjänster och vad de håller på med för någonting egentligen. Och lite grann är det som vi har varit inne på, inte så lite grann heller, utan alltihopa handlar ju om det. Vad gör de här för någonting och vem gynnar det? Och utan att vi ska sitta och föregripa några händelser, vi får längre avstängningar på Facebook då, så kan man ju säga så här att underrättelsetjänster pysslar ju med, ja, vad ska man säga, en speciell del av det moderna krigets sammansättning. Man skulle kunna säga att det handlar om informationshantering. Mm. Och själva marknaden som man använder då i det här, eller vad är det för någonting det handlar om, den här krigföringen, är det verkligen så att underrättelsetjänsterna ägnar sig åt storskalig desinformation utomlands på det viset? Ja, det är, nu för tiden kan man säga att det är det. Men det har aldrig varit det tidigare på det viset att den djupa staten har kontrollerat de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna på det sätt som man numera gör. Och det här är ju liksom förändrat. Men annars så generellt, så i grunden kan man ju säga så här, att det handlar ju om att manipulera den egna befolkningen. För har man inte opinionen med sig, ja, då kan man inte göra någonting alls. Och därför handlar ju så här, den här vilseledningen och de här bedrägerierna, det handlar ju om att vilseleda den egna befolkningen. Och det är ju det vi ser i nyheterna idag. Och
det kan man säga så här, det har gått rätt så långt när Svenska Dagbladet idag publicerar artiklar om hur det har gått då för den här, ja, Russiagate-historien. Hur har det blivit egentligen med det här? Och det är ju ingen sån här, det har inte låtit riktigt på det viset tidigare. Och det kan man ju säga är ett ganska tydligt tecken på vad det här håller på att bli för någonting. Och eftersom man vet att de här underrättelsetjänsterna ändå samarbetar med varandra, för det har de ju gjort hela tiden. Det är man ju, det säger de ju, de handlar ju med underrättelserna. Fast det är ju lite värre än så, det här med att man hjälper åt avlyssnare och allas befolkning. Så det är ju så att säga lite djupare än så. Men det är ju det som håller på att komma fram nu. Det här ska ju spelas fram, och återigen, det går alltså inte att sälja ut CIAs inblandning i massa olika saker gällande Sverige utan att det får konsekvenser för den inrikespolitiska situationen i USA och den nu efterföljande utveckling. Det här måste alltså tas i delar så här. Lagom delar är lagom tugger elefant till att man kan inte stoppa in en hel elefantskinka i truten och tro att det här kommer gå vägen. Det kommer inte fungera helt enkelt. Ja, och sen så kan vi väl, ja, vad hade vi sen för någonting, Conny? Ja, sen har vi faktiskt lite Starlink. Ja. På Starlink där, så den blir försenad tydligen och folk blir lite irriterade. Och ja, precis. Och vad ska man ha det där till egentligen? Mm. Det föregår ju lite diskussioner då om, eller försiggår lite diskussioner om vad egentligen gör Elon Musk och vad är det där för konstig figur liksom? Mm. Och de här satelliterna, han vimsar runt uppe på S-range där och det är mycket sådana här konstiga grejer. I den omfattning han inte vimsar runt på andra ställen och ta covid-tester. Ta covid-tester och få dubbla 4 tester och få positiva och två negativa. 50-50. Man är lite om så kring sig där på det viset. Det man, säga, man skulle kunna säga att det är en riktig conman. Ja, det skulle man kunna säga. Han är en kvalificerad conman. Så kan det, det kan man säga. Och vi har ju sagt det förr att vi gillar fan Musk. Ja, precis. Alltså, han vet hur han ska dra en vals helt enkelt. Och jag tror någonstans också att de här, alltså satellitlänkarna, så att säga, det här är ju också en grej som handlar om opinionsbildning för att få folk att förstå. Det handlar ju om att människor ska begripa vad är det här för någonting. Så är det ju hela tiden, liksom, det ligger ju alltid. Och då kan man väl säga så här också, att så att säga passera ett antal såna här switchar eller då transmissioner och kablar då, och sen ta vägen upp och ner istället då. Det är ju en metod, och då visar man i alla fall, även om den inte liksom är lika snabb, så är den ju i alla fall funktionell då. Det är ju, men det kommer ju inte gå lika snabbt. Men det visar i alla fall då någon form, eller det ska visa någon form av ansats till att man bryter det här mönstret som nu har varit. Så det här är ju lite show-off i alla fall, hur som helst. Är det, sen är det väl också lite grann, så de kan ju aldrig vara helt hundra på att de faktiskt har hittat allting, som inte djupa staten kan hitta på någonting. Nej, det kan de inte. Och då är det ju bra att ha det där Starlink i bakfickan. Liksom, om det. Så är det ju också. Så det också. Så man måste ju ändå visa upp, och därför finns det då Space Force för att bevaka det här, och samtidigt då som ryssar och kineser prövar höghastighetsmissiler, hej vad det går, va? Mitt i det här satellitregnet då, eller satellitskuren som ligger där uppe då. Och krånglar till allting då. Och det är till och med påven är orolig för det här, har varit länge också. Ja. Och här sisten så såg väl ryssarnas nya S-550, vad det heter. Ja, precis. Och den kan skjuter tydligen ner missiler. Den kan rensa ner missiler ordentligt, ja precis. Aha. Så den kommer ju lägga lite i tiden i presentationen. Liksom. Så så är det. Jaha. Ja, och sen igen då, det handlar ju hela tiden om optik, precis som du sa. Och då har vi massa Chattrutor här som vi måste ta bort så vi kan läsa. Och då är det i Tyskland nu till exempel, där säger alltså hälsoministern då att nu måste det bli kontaktreduktioner mellan människor för den kommande vintern. Han heter Jens Spahn liksom. Ja, han har koll alltså. Spaning, ingen aning. Ja, man undrar. Jaha. Ja. Och då undrar, var det allt du tänkte säga om den här artikeln? Eller? Nej, men jag får ju ingen luft nästan. Nej, men så om den kommande vintern hänger på det, vad menar han? Då blir det ingen vinter i år om folk har för mycket kontakt eller vad är det? Alltså igen då, det handlar om optiken. Nu ska alltså allting göras så jävla dumt, så jävla inkonsekvent, så motsägelsefullt, så till och med de är tröga får svårt
och tugga det här, va? Ja, det de, man kan väl säga att de gör precis tvärtom. De styckar upp elefanten i, om inte för stora delar, så i alla fall delar som kan sitta på tvären. Ja. Det är vad de gör nu liksom. Ja, jag vet inte. Det är... Som sagt, det blir bara mer och mer löjligt. Ja, och som sagt, när man trots allt måste vaccinera sig för att få dödshjälp. Ja, visst. Man måste alltså vaccinera sig för att dö. Då vet det var Tyskland fan. Det med, ja. Ja, från Österrike kanske. Nej, det var Tyskland. Ja, det var Tyskland. Ja. Så, ja. Är du inte vaccinerad och vill ha dödshjälp så får du skjuta dig själv helt enkelt. Ja, så kan det gå. Och på tal om optik förresten, då är alltså över börsen. Jaha. Den går ner. Den går ner som fasen, men du vet du vad? Mm. Kassorna svämmar över och de delar ut pengar, så det är den här guldregnen. Men det måste bli, folk måste tycka det är bra. Folk måste tycka att det är jättebra. Nej, men det är synd att de inte förstår det. Ja. För dem. Ja. Man undrar ju liksom, vad gör de där jävla så att säga, marknadskommunikationsstrategerna? Vad gör de egentligen? Ja. Sitter bara och läser porttidningar på dagarna. Mm, eller vad fan gör de? Mm. Förstår inte de att det blir liksom en rätt kraftig badwill om det kommer ut siffror på att man sitter och delar ut miljarders miljarder samtidigt och resten av befolkningen kurserna. Och precis, kurserna faller i botten och befolkningen svälter och de sitter och delar ut pengar till ägarna. Ja, det ser ju ut som det gör. Ja, men man kan tänka sig att de borde ha liksom något sånt där. Mm. Och men det är ju lite så här epidemiskt eller pandemiskt i alla fall det här med vilka företag drabbas främst av den här typen av farsoter i Sverige. Mm. Vilka kan det vara? Mm. Är det inriktat mot någon eftersom det blir det bara så? En gång, alltså då blir det så här och sen är det aldrig så igen på massa gånger och sen så blir det så igen då, eller hur fan är det där? Är det liksom ett predestinerat statistiskt utfall alltså, är det så det är? Eller är det slumpen? Eller kanske är det så att någon har planerat det ska vara, så kan det vara så också kanske. Någon tycker att det här är en lämplig utvecklingsriktning för att skapa en viss opinion i en viss given riktning. Någon vill komma åt något som har varit dåligt och problematiskt för samhället i stort under väldigt lång tid. Kan det vara så? Så kan det vara. Det kan vara så faktiskt. Det ska man inte utesluta. Nej, faktiskt inte. Sen skulle man ju så här kunna argumentera för, men det är ingen konstigt att det träffar den sfären hela tiden. Det finns ju fan ingen annan i det här landet. Nej, men så kan man ju så kan man också säga. Så här, också men, så. Men det gör ju inte optiken mindre klar. Nej. Så är det ju. Ja. Och ja, vi har ju vidare krascher där. Ja, det här spelbolaget, alltså Evolution, alltså, de verkar hänga i stämning där helt enkelt. Och ja, det är som sagt, det är ju det här konstiga med penningtvätten, alltså vad har de gjort egentligen? Ja, men på lite mer än en vecka så har deras aktier alltså fallit med över 30%. Det är 100 miljarder som bara försvann. Vad tog de vägen? Nej, jag vet inte faktiskt. Det men liksom först varit... fanns de, sen fanns de. Hade de några stora inte? Fabriker som gjorde en massa viktiga saker och sen en solig dag så var bara... Så var det bara... Borta liksom. De kanske hade någon kortleksfabrik eller... Om de gjorde tärningar eller någonting. Ja, jag vet inte. Faktiskt. Men som sagt, det finns ju, ligger lite grann i farans riktning om det här. För Sverige har ju återigen en lite annorlunda lagstiftning än andra länder har. Det här med licenser faktiskt är lite konstigt. Visste man inte bättre, alltså, om man inte visste bättre, så skulle man kunna förledas att tro att det var faktiskt gjort för att tvätta pengar. Ja, men det är för att du är så misstänksam. De här licenskraven och såna här grejer, det är ju liksom... Ja, det verkar konstigt. Alltså, de finns i andra länder, de finns inte just här liksom, på samma sätt. Det är en märklig pryl som man inte blir riktigt klok på. En av de få saker som utmärker det här landet relativt andra länder. Ja, kan man ju säga. Till befolkningens bästa naturligtvis. Ja, ja. Det är självklart. Ja, ja, ja. Alltså, det är ett axiom. Det var malltuppens liksom. Jaha. Ja, sen har vi nu en ny coronavirusvariant från Sydafrika. Ja. Och den har slagit ner som ett barn. Finns det någon sån här övre gräns på hur många varianter det kan bli? Nej, det kan inte. Då kan man säga så, då kan vi hålla på för alltid med det här. Mm, så det kan man faktiskt göra. Man skulle kunna säga att någon skulle kunna tänka på det. Det är inte alls möjligt. Och kanske sätta det i system. Möjligtvis. Vaccinindustrin kommer skratta. Mm. Det är business alltså. Det kan vi göra fan på. Och har man inga vaxtester som funkar överhuvudtaget, eller virustester som funkar, men du kan sälja mycket vax som helst. Ja, men ett nytt patent varje vecka. Och vi såg ju uppgifter häromveckan att de tjänade både $1,000 i sekunden eller något sånt där, va? Eller var det, det var något sånt där. Ja, det var något sekunden, i alla fall. Och hur som helst, det här är också lite för
ja, en ny dödsmördarvariant från Afrika då. Alltså häromdagen kan vi läsa i Afrika att forskarna är helt mystifierade. För i Afrika det sjunker. Ja, de är helt mystifierade. Är de mystifierade? Ja, de är mystifierade. Det var mystiskt, var det ett mysterium, sa de. Med forskarna? Forskarna sa att det var ett mysterium. Ja, men de är mystifierade. De är alltså helt mystifierade då liksom. För att... Och, förbluffade kanske? Nej, de är mystifierade. Du måste lära att prata om det. För alltså som sagt var att i Afrika där sjunker coronasmittan. Trots att de inte ens har något vaccin. Ja, men kanske bättre. Men nu kommer mördarvarianten därifrån, den nya dödsmördarhemska varianten, så och tar strypgar på oss allihop. Ja, det är det super, var det Super Mutant Ninja Turtles varianten och så, var det där? Ja, det var den. Ja, men den var super supermutant var den, precis som supermutant, precis som en jävla sköldpadda liksom. Ja. Men det var ett smart virus det där. Ja, det är ett oerhört intelligent virus. Det är faktiskt intelligentare än de flesta befolkningar. Svenska, ja, precis. Ja. Och sen när vi ändå inne på det, då har vi en Niklas Arnberg. Han är professor i virologi vid Umeå universitet. Det är nämligen så att vaccinet ger sämre skydd än vi är vana vid tydligen. Det går ju ner. Och så måste det ju vara naturligtvis som ska kränga vaccinet. Det kan inte verka för evigt, va? Men han säger så här, jag citerar direkt då. De bygger de här nya vaccinerna, de bygger alltså på en helt ny teknik, så vi visste inte vad vi kunde förvänta oss. Det låter nästan lite experimentellt det där liksom. Ja, men det kan man ju kanske tycka också. Ja. Men om man nu är så där osäker på vad det här är för någonting. Mm. Och liksom man undrar lite grann så där, om de inte visste vad som skulle hända liksom, när de stoppade ut det här i befolkningen. Så det är inte det lite risk liksom? Är det den här principen om säkerhet? Så den har man tillämpat ordentligt då? Eller hur fan har det fungerat egentligen? Man kan väl säga läkareden verkar ju liksom ha sjunkit undan lite grann. Ja, alltså det där är ju lite märkligt skulle man kunna säga, att man överhuvudtaget resonerar på det viset skulle jag vilja säga. För alltså vi säger kanske någonting om att den här gensaxen verkar ju inte vara exakt ny då, om man tittar till exempel på Arne Ljungqvist och när han var orolig för det här. Det är nog men det verkar vara liksom ett gäng decennier sedan. Vi kan väl gissa så här, eftersom man höll på med den här typen av verksamhet och manövrar redan på andra världskriget tiden och upptakten till andra världskriget under 30-talet, så kan man ju tänka sig så här då att hur kan han vara så fullständigt överraskad? Han är på Umeå. Bra fråga. Borde han i alla fall ha insett, vadå helt ny teknik? Du jobbar på Umeå, din dumma jävel. Vad menar du liksom? Att Nobelpriset är ganska nytt för gensaxen, det är en sak liksom. Ja, själva gensaxen är nog inte riktigt lika ny som nej, inte om Arne och gjorde oros för den i 20 år, åtminstone i alla fall öppet. Arne, han är en klippa. Jo, men då kan man väl säga så här. Då får man väl snarast intrycket av att då har väl läkemedelsindustrin och forskningen på något vis gått hand i hand här och kört det här på något vis. Verkar det inte lite så? Verkar inte det mera farligt ändå att de har gjort det faktiskt? Ja, jo, det verkar. Och då verkar det ju, och sett ur perspektivet att de, så, som du säger, då tjänar 1000 dollar i minuten. Dollar i sekunden. Ja, men då känns det ju som att då har ju det här en helt annan så att säga klangbotten än vad man egentligen tror. Alltså. Men ändå är en klangbotten som alla människor faktiskt kan förstå. Ja, de ser ju till sig själva. Så de förstår ju direkt. Alltså. Det måste de göra. Det kan inte vara så svårt. Tycker jag. Nej, det är nog så. Ja, om vi skulle komma tillbaka till den där historien då som vi var på med Biden och Ryssland. Och ja, men vi skulle in på den på något vis. Så kommer jag inte ihåg vad vi sa bara för det. Men i alla fall då så var det ju så här då i Svenska Dagbladet att man har en artikel då om att den här historien med att Donald Trump har frotterat sig med så att säga omoraliska ryskor och haft massa fekalieövningar på något hotellrum där, och det är ju lite
sådär älg. Så det här är ju någonting som är konstruerat då av Clinton-administrationen som har varit med Hillary, de som har finansierat de här grejerna i den här soppan med Fusion GPS och med åtalet mot SAS, det här fönstret som vi alltid pratar om öppnas då, ljusen och verkligheten kommer in, så leder det till vidare åtal och så kommer man in på Benghazi Gate och så kommer man in på den här vapenhandeln och så kommer man in på alla möjliga människor som är inblandade där. Det kommer bli en hel räcka med grejer. Men det här kan man inte ta upp i Svenska Dagbladet, för det här blir för mycket. Utan den får man ju stanna vid liksom, att det här börjar ju komma i kapp nu. Joe Biden, det här kommer drabba demokraterna. Man vet inte riktigt vad det här kommer mynna ut i. Man får hålla det lite grann sådär. Det går alltså inte att såga bort allting på en gång. Då kommer folk bli liksom helt off. Det går inte. Man måste ta det i delar om man ska vända dem och de inte ska ställa till helvete för sig själva och alla andra. Mm. Så är det också. Mm. Och de måste liksom ges en väg ur det här. De måste kunna resonera sig fram. De måste kunna hitta på sina egna bortförklaringar för sig själv och sin omgivning. Och sen sakta överge dem. Det går inte att byta så att säga, riktning i skuttet liksom, eller hoppet. Få är de som byter tanken mitt i språnget. Så ja, det går inte. Så har man hoppat så då kommer gravitationen att bestämma var man landar helt enkelt. Lite så. Det är bara så. Och sen vidare, det mest intressanta med den här artikeln i Svenska Dagbladet gör, det är avslutningen där då naturligtvis liksom, att de skriver så här: det alla väntar på nu är Durhams slutrapport. Så är det. Det är precis så det är. Men återigen då, det här går ju liksom inte att köra hur taktlöst som helst. Nej. Utan det här måste så att säga skötas med mått och steg och tanke hela tiden och vägas av mot vad egentligen man ska nå någonstans. Man måste ju ta hänsyn till alla de här parametrarna, och det här är ju liksom en jätteplanering. Och som sagt, när Donald Trump junior är här och jagar onda vildsvin alltså. Som förresten har slutat med onda. Precis, ja. Exakt. Och det är det lite grann så. Och det var ju väldigt etiskt gjort när man hanterar de här onda vildsvinen då och sådär. Och man avlivar dem väldigt etiskt så. Det var ju trevligt då. Ja, först var de blodiga, men sen var de inte blodiga längre. Management hunt kallas det. Management hunt, ja. Det kan så man ju faktiskt... Man jagar management alltså. Men vem kan det vara som var manager då? Och ledde då tidigare och sådär kanske? Man hör nästan på orden att det skulle kunna vara någon som håller på sig och larvar sig med olika ords, olika betydelser och gör det till andra meningar. Inte raka, korta, enkla metoden för tankar som vi är lärda att hålla oss med, alltså, utan på ett annat vis. Så är det. Och sen har vi faktiskt en ny smash and grab i borta USA mot en affär som heter Nordström. Ja, fast övergången kunde vara så här på tal om... Ja, vi kan i alla fall fortsätta där och säga så här. Den här Nordström-firman delade vi om innan jag blev avstängd på Facebook där. Och man kan säga att det där verkar vara väldigt konstigt. Det tycker jag är det minsta man kan säga. Det är veckans understatement. Varför gör man återkommande såna här alltså koordinerade räder mot det där företaget Nordström? Jag menar, trots allt några väskor... Det är ju några väskor liksom, men de kommer i massor med bilar liksom, och det är jättekoordinerat. Hur kommer det där sig? Vill man säga något? Är det någonting som... Är det här någonting sen gammalt tillbaka? Något spår? Är det en struktur? Är det ett mönster? Är det någon som har använt det här i något sammanhang? Finns det kopplingar bland de här människorna bakom till andra människor som också finns bakom? Kan det vara så? Det kan vara så. Det kan vara det så. Det behöver inte vara så, men det kan vara så. Ja. Man ska inte, som vanligt, inte utsluta någon. Nej. Vet, liksom. Det är ju så. På tal om att inte utsluta om man inte vet och sånt där, så rapporterar Aftonbladet idag om en rapport i sig då som säger att nära 500 000 liv har räddats i Europa, bara i Europa, alltså tack vare covid-vaccinet. Och då måste man, hur fan vet om det? Det är samma med alla de här människorna som säger liksom så här, jag tog vaccin, jag var på sjuk i covid, men jag hade blivit ännu sjukare om jag inte hade tagit det. Hur fan vet du det? Vad är det här för jävla idioti rent ut sagt?
Har du tagit sprutan och blir sjuk, kanske så kan du inte veta hur sjuk dödlighet då. Ja, visst, men liksom nej, jag tycker liksom att det där är dummare än... Ja, och igen, som sagt, vad det är så det ska vara också. För nu ska det bli inkonsekvent. Nu ska det bli motsägelsefullt. Nu ska folk få stora problem att tro på det här. Den här officiella historien. Ja. Nu ska bitarna sätta sig på tvären. Mm. Och som sagt, vad så... Ja, där har vi då... Juniors tweet då, där han tog bort liksom att de var evil wild boars, de blev bara wild boars. Och these management hunts get bloody, but they have, they don't tap out these management hunts have the benefits for the locals, blir det istället. Mm. Och som sagt, man kan ju se det lite som, eller det beror på hur man tolkar det då, alltså these management hunts, alltså det är ju en, ja, man kan ju säga så här, man jagar ledningar. Mm, det. Man kanske jagar företag. Så kan man faktiskt man kan ju tolka det som att de jagar företagsledningar. Och vad skulle det kunna vara för företag? Ja, men det är Sigges korv och grill. Så är det nog. Fredriks korv och tatuering. I Ulmeryd liksom. Mm. Det är det som... Så, men, det är de man är ute efter. Sådär, så att... Ja. Ja, och här i Sverige har vi ju sedan ännu mer vaccinoptik naturligtvis. Nu har de nämligen... Problem med personal som kan dela ut den tredje vaccinationsdosen i många regioner i Sverige, säger SVT. Och, ja. Och det är ju också en optik för den svenska befolkningen att beskåda naturligtvis. Det är inte mer med det. Att det är problem. Först så står de och rekommenderar, för socialministern står och rekommenderar den tredje dosen. Och sen har de inte kapacitet att dela ut det. Fast verkligheten ser ut så här. Att de här stafettsjuksyrrorna, de har inga, gör ju inga sådana betänkligheter. Det kan ju tala om. Så det blir bara fler och fler som slutar inom sjukvården i allmänhet och går över till stafetten. Och då kostar vaccin dubbelt så mycket och de lägger inga fingrar emellan alls. Mm. De jobbar för stålarna. Det är solklart så, helt enkelt. Ja, och det är också en sån där grej liksom. De brukar säga liksom att sjuksköterskor, de har så dåligt betalt till exempel. Så alla har dåligt betalt. Så alla borde ha mer betalt. Så fan, jag säger inget om det. Det är absolut. Men, vi kan ju säga som säger. Om du är sjuksköterska, det är det högst betalda arbetet i hela landet. Då kommer du få en jävla massa sjuksköterskor som kanske inte borde vara sjuksköterskor. Det kan man säga, det ligger i saken. För de är liksom där av en annan anledning. Ja. Ja. Det här är fan inte kärnfysik heller liksom. Ja. Är det inte? Och sen vet jag att det har inte hunnit med så mycket mer. Jo, men det var ju faktiskt några grejer som var lite bra. Till exempel det här med att idag skulle ju elpriset bli dyrare i Norrland. Och det är ju lite speciellt. Alltså. Om man tänker sig att man producerar en vara vid en fabrik. Och så är den varan då med någon form av rimlighet lite billigare i närheten av fabriken. Eftersom då, så att säga, administrationskostnaden eller leveranskostnaden eller logistikkostnaderna av med viss naturlighet är lägre. Så det blir billigare där. Mm. Och på något sätt gäller även det här då ström då. Man producerar då elektrisk energi då på någon plats, så blir det ju knappast billigare längre bort man flyttar uttaget, så att säga. Det borde ju inte vara så. Nej, det borde inte vara så. Nej. Men det här är ju alldeles för svårt då för befolkningen att komma på att det... Och i alla fall, oavsett någonting, så borde de flesta förstå liksom att den här kostnaden borde ju resa med varan, så att säga. Kan man tycka. Ja, ju fler mellanled, desto högre pris skulle man kunna säga. Det kostar att transportera någonting. Det gör ju det. Alltså. Och effektbortfallet på om man transporterar elström då är ju någonting också, och så vidare. Ja. Sådär. Men det krävs lite grann här nu, helt klart. Och samtidigt krävs det då att man förstår någonting om historien. Man förstår historiska kopplingar, skeden, förlopp, parter och så vidare som vi tjatar om. Alltså, man kan dela upp det här ganska enkelt. Det gick vi igenom igår på föreläsningen, den kommer snart upp. Och den ska vara engelsktextad, har vi tänkt, och som vi bara lyckas hota och... och hota våra digitala experter till att göra som vi vill. Ja, så där kan man ju faktiskt säga. Ja, men de är så händiga med datorer sådär. Så det är säkert bra med något program och sådana saker. Det tror jag. Och vi
har ju hållit fram det här nu, det här med moderna krig, vad består av för tre komponenter, den första delen är ekonomi, och vad handlar det där om för någonting? Det handlar om, alltså telekominfrastruktur, det handlar om media, det handlar om utbildning, det handlar om de här delarna hela tiden, och riktar sig först och främst mot den egna landets befolkning, det handlar om ekonomi, vad består ekonomi av, det handlar om ett valutafinansiellt system, det handlar om betalningsinfrastruktur, det handlar om betalningsmedlet, skapandet av det, och det är ju det som styr ekonomin i största hand då. Många små delar blir. Och sen handlar det då om då den kinesiska militära verksamheten. Vad handlar den om idag egentligen? Och det handlar om att göra medial reklam mot någonting som egentligen är jättehemligt då och ingen vill tala om alls. Och så blir det någon löjlig teater i medierna då om att nu kommer det bli storkrig och nu kommer ryssarna invadera och nu kommer det bli anfall och nu vill de ha Gotland och nu kommer rymden att bli världskrig. Och nu säger Sweb TV att nu ska det bli hett krig mellan Kina och Ryssland inom två år. Ja. Om jag förstod det rätt, jag har inte läst. Nej, inte Kina och Ryssland. Nej, förlåt, Kina och USA. Ja, precis, två år så alltså, är det hett krig. Ja, och då undrar ju vän av ordningen lite grann, lite nervös blir man ju ändå när man hör det och tycker liksom att nu kommer ju han den här, ja, vad heter han? Han är väl virusgubbe, han. Ja, du tänker på Bär. Bärn, ja, precis. Ja, just det. Nej, men någon militärstrateg är inte det helt säkert, så han kan inte så mycket om det där. Men krig blir det nu igen i alla fall. Nu är det på G, men det var ju inte Bärn. Nej, det var inte Bärn. Nu var det någon annan. Ja, så nu skulle det liksom... Och då undrar ju vän av ordning, vad ska hända då? Liksom, hur ser då de här olika strategiska planerade förloppen ut? Vad är det som ska ske? Och liksom, vem ska göra vad med vilket syfte? Vilka konsekvenser ska uppnås inom ramen för vilken målsättning och vilka resurser? Mm. Det här är ju liksom helt fundamentalt då. Ja, när man ställer de frågorna, ja. Men då har du brutit ner även det lite små delar som är lite lättare att tugga. Ja, då, och då undrar man då, men det blir liksom inte mycket sagt, utan det blir någonting att det blir krig, ja, det blir krig och så blir det medialt trams, och då undrar man ju, men är det verkligen seriöst? Ska man kalla det för seriös analys, eller vad ska man kalla det för, någonting man har lust att kalla det för kanske? Och det har att göra med underliv och dålig hygien och massa sådana här saker som inte man uppskattar i något större sammanhang. Ja. Så kan man väl säga. Och man är jävligt vänlig också så här på en fredag eftermiddag i november. Mm. Ja. En annan sak som vi har talat om, det är ju faktiskt här rätt mycket, att det är ju lättast att bryta ner de här sakerna i hanterbara delar, ungefär som man äter elefant, som vi plägar göra ganska ofta. Och min kära adept Savinski, han gnällde alltid på den här jävla potatisen. Hur har den tuggat, tyckte han, den här jävla potatisen? Den blev bara större liksom. Nej, den blir inte större. Den är lika stor från början. Det är du som ser att den är större. Det är olika saker liksom, sådär. Ja. Och då förföll han åt det här. Det är ingen när den syns bliss liksom, det där lyckan ligger och såna grejer. Och sen, men det var ju inte det, så det var ju... Ja, men i alla fall, då har man, kan man kolla så här. De här händiga lirarna på Arsenalsgatan då, som var faktiskt, ja, de har ju varit lite flitiga då, de blodiga svinen där. Får man ju, ja, onda blodiga svinen. De har ju varit lite fiffiga i olika sammanhang, och det, på några ställen har de ju varit lite mer fiffiga, om man ser så här, sett i verkningsgraden och effekten av vad de har gjort. De har varit oerhört framgångsrika i vissa regioner. Latin- och Sydamerika måste anses vara ett paradexempel. Det är ju inte där de har varit mest blygsamma. Och eftersom gårdagens föreläsning blev lite längre än de vanliga standardmysen helt enkelt. Och den kommer alltså upp så fort den äldste sonen och hans godaste vän i hela världen, kära Fredrik, då får ända nu. Nu har jag hängt ut dem här också dessutom. Så nu är det rätt många tusen som tycker att den här fördröjningen, nästa gång skickar jag ut Facebook-profilen också om det sölas för mycket här. Nu kommer de inte undan längre. Nu vet ni vilka det är som är ansvariga för att det här blir en magnifik produktion liksom. Ja, ja, precis. Ja, det andra innehållsmässigt har alltid varit rätt bra alltså, sådär, så att, men i alla fall då skulle vi ha tagit upp den här operation Condor då, eller Condor, i gällande Sydamerika, och det är ju ett fiffigt exempel. Vi har ju tjatat rätt mycket om det där, om man tittar. Om man tar och söker utanför bloggen och kollar till exempel på, man kan ta Milton Friedman till exempel, så hittar man den gamle fine, ja, så att säga, jätteförtroendeingivande Nobelpristagaren faktiskt. Det är fint, ja. Han spelar en roll i det här. Ja. Och CIA spelar givetvis en roll i det här också. Och vem tog egentligen nyttan av alla de här grejerna de gjorde? Det spelar ju också en roll naturligtvis. För den parten
har ju av någon anledning aldrig nämnts i de här sammanhangen. De bara har fått nyttan hela tiden ändå, liksom. På något tursamt vis, helt enkelt. Och dessutom har de svarat för telekominfrastrukturen över hela kontinenten. Så man kan ju då, som man är lite misstänksam, som inte svenska pläga vara, så kan man ju faktiskt tänka sig att är det verkligen helt säkert att de inte har varit inblandade i det här på minsta vis någonstans, någon gång, ja. Alltså. Och det där är faktiskt en fråga man måste ställa sig när man läser på lite om den här Operation Condor. Ja, faktiskt. Det är... För den börjar alltså nämligen 1975, egentligen tidigare. 73 i Chile det, då. Alltså. Det hela börjar med att det är alltså den 11 september 1973. Då gör Pinochet alltså en statskupp. På tal om det, kom nu. Valet nästa år. Ja, vad är det med det? När äger det då? Det äger rum... Den 11 september. Gör det. Kan någon, ha tänkt på det? Nej, det tror jag inte. Det kan jag inte tänka mig. Det bara blev så. Ja. Men hur som helst, om vi går tillbaka till Chile. Ja, till Chile. Ja. Så 73 då så har de alltså en kupp där. Då. Men 75 då samlas de alltså i Chiles... om det är huvudstaden eller inte. Santiago de Chile. Ja, ja. De samlas alltså i Chile och då är det alltså de militära underrättelsetjänsterna från Argentina, Bolivia, Chile och naturligtvis Paraguay och Uruguay. Och det är fan mer än här halva Sydamerika, liksom både till yta och grejen. Ja. För grejen är att det är ett sjätte land med i detta också, Brasilien, men de var inte med på mötet. Var de inte. Och sen fanns det ytterligare då tre stycken väldigt sinnade grannländer som det heter så fint. Det vill säga Ecuador, Peru och Venezuela. Men du, och man pausar lite där och tänker sig, men hur var det egentligen med ja, var det Paraguay eller Uruguay som samtidigt som Argentina i de här sammanhangen? Nej, de hade problem med sin kraftförsörjning va? Ja, men det var ju senare. Ja, nu jag menar. Ja, det var Uruguay. Det var Uruguay som blev helt släkt. Brasilien och Uruguay. Ja, just det, precis. Ja. Ja, så kan man säga, men, och det här kraftbolaget, de har i alla fall släkt med Ericsson lite grann. Ja, det är släkt med Ericsson. Mm, det kan man säga. Men om vi ska gå vidare i Sydamerika, så samma år faktiskt, 75. Alltså, de träffades 75 då i november. Men i mars 75, vet du vem som besökte Agochet Pinochet? Ja, jag vet det. Ja, du vet det. Ska vi tala om det? Vi frågar Kron här nu. Vem var det? Vem besökte Pinochet i mars 1975? Pappa kom på räddning, det var Milton Friedman. Det var Milton Friedman. Och detta är alltså innan han får Nobelpriset. Det får han inte från 76. Ja. Faktiskt. Och sen skriver Wikipedia så här, jag kan läsa lite om det. Faktiskt. Som internationellt erkänd nationalekonom så reste Friedman under slutet av 70-talet och i början av 80-talet runt i världen för att argumentera för en marknadsorienterad ekonomisk politik. Han besökte bland annat marxistiska stater som Jugoslavien och Sovjetunionen. Mm. Då tar vi lite paus, konstpaus, och undrar, marxistiska, var inte diktaturer där sådär? De släppte verkligen in en snubbe. Det berodde på att han hade Nobelpriset. Alltså, fått Nobelpriset. Han hade ju blivit en erkänd Nobel. Ja, ja. Nobelpriset. Nyckeln till alla diktaturer. Han blev erkänd alltså. Så då åkte han runt där helt plötsligt. Alltså. Han släppte dem in honom. Då fick han snacka om marknadskrafter och såna här grejer. Inne i diktaturerna. Både det blev lite dumt av dem. Nej, det var jättebra. Aha. Både Jugoslavien och Sovjetunionen, det vet vi alla hur det gick för dem. Men han var på ett ställe till i Kina. Jaha, så där. Ja. Och det påstås då att budskapen som han förmedlar i Kina, att de ska ha bidragit till att Deng Xiaoping och andra kinesiska ledare då inledde en liberalisering av den ekonomiska politiken. Ja, men vad konstigt. Men de här företagen då, de här fåtalet svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägen. De var inte inblandade på det. Nej, det är inget som nämns i alla fall faktiskt. Inga svin heller. Men eftersom du nämner dem så kan vi väl säga som så här då att Ericsson började faktiskt exportera, eller leverera ska vi säga, telekomutrustning då till Argentina around the turn of the century. Och då menar jag inte 1900-tal, 2000-tal. Nej, utan det är 18, men det var fel. Jaha, 18. Ibland ser det så Så då var de där. Och jag vet att Colombia var de. Det etablerade sig i slutet på 1890-talet. Och jag letade efter de uppgifterna igen. Jag har sett dem för mig, men jag hittar dem inte längre. Men det spelar ingen roll, för det är liksom från 1920-talet. Det är inget snack om saken, då är det. Ja.
Ja, ja, 76 fick han ju då pris alltså. Mm. Av Nobel då, eller Riksbanken är det. Ja, Riksbanken. Svenska Riksbanken är det. Sådär, ja. Utdelat i Norge. Ja. Till Alfred Nobels minne. Ja, så kan det gå. Så kan det gå. Ja, men det delas, eller delas inte ut i Sverige? Alltså, jag trodde det är ekonomin. Det är fred som delas ut i Norge, väl? Ja, det är fred, så är det. Ja, ja, my bad. Absolut. Så är det. Ja, men man så kan säga det. Så här. Jag tror vi har någon antytt vid något enstaka tillfälle i alla fall att de här, opinionsbildningspriser tänker jag inte säga alltså, utan de här priserna kan i vissa fall fylla en roll alltså för att inge ett förtroende falskt eller inte. Ja, ett äkta förtroende, grunderna kan möjligtvis vara lite falska eller inte. Så kan man säga också. Men hur som helst, poängen med detta är ju då till sist och slut nu, att det är alltså de här fem underrättelsetjänsterna som samlas. Man får nog, man kan nästan utgå ifrån att de använder sig av telekominfrastruktur. Ja, du ska inte lägga in en snus nu, väl? Nej. Möjligtvis på dig. Det ser så dumt ut när man flinar och bara hänger ner. Liksom. Jag brukar skita det med en mys. Men jag är bra och snussugen, så vi får inte göra det för långt. Nej, nej, okej. Och sen då, alltså jag rekommenderar folk att ta fan en kvart, 20 minuter på internet. Googla Ericsson och länderna i Sydamerika och se vad fan ni hittar. Liksom. Ni kan prova med ABB och Atlas Copco också. Och här finns det allting. Alltså, här finns det allting. Det finns narkotikahandel, människohandel, vapenhandel, statskupper, militärkupper. Mm. Alltså precis allting som man kan tänka sig att den djupa staten någonsin skulle skriva en instruktionsbok om finns där. Mm. Allt. Ja. Och som jag sa, Brasilien var med på detta också, även om de inte då var med på själva mötet där med underrättelsetjänsterna. När började Ericsson sälja, eller sålde sin första telefonstation till Brasilien? År 1900. Mm. Det var inte igår det. Nej. Nej. Men sen var det samma där då, de blev liksom inte etablerade från 20-talet. Men sen var de verkligen, och det i Brasilien gick det så långt, så där byggde de fabriker och grejer. Och alltså. Ja. Faktiskt. Men de verkar ju hållit på lite grann. Eller? Ja, ja, fan alltså. Oh. Än idag då, så ja, by the beginning of år 2000 då, så alltså Ericsson 2500 eller 2400 anställda i Brasilien. Ja. Och de hade alltså 35% av fixed telefoni, fast telefoni då, 40% av mobilsystem och 34% för terminals. Mobiltelefon. Så det är så liksom, och de här länderna som räknar, det finns några länder till i Sydamerika, så. Mm. Men det finns några länder till förutom de här som jag räknade upp då, och de länderna, det är Falklandsöarna, Guyana, franska Guyana, Surinam och samt Sydjorgen och Sandwichöarna. Och det finns säkert telefoner där också, men det finns sammanlagt 1,5 miljon människor och en mycket begränsad geografisk yta, så de tar vi inte riktigt upp på samma sätt här liksom. Men vi kan däremot, och det här är taget direkt ifrån Wikipedia, och det här får jag läsa, för det här är ganska otrevligt faktiskt. Den 22 december 1992 så kom en mängd betydande information om Operation Condor när José Fernández, en domare från Paraguay, besökte en polisstation i Lambaré, en förort till, jag kan inte ens uttala det, en stad, för att söka efter filer om en tidigare politisk fånge. Istället fann han vad som kom att bli känt som terrorarkivet med detaljer om ödet för tusentals latinamerikaner som med hemlighet hade kidnappats, torterats och dödats av säkerhetstjänsterna i Argentina, Bolivia, Brasilien, Chile, Paraguay och Uruguay. Några av dessa länder har sedan använt sig av delar av detta arkiv för att åtala för detta militärer, och arkivet innehöll alltså information om 50 000 mördade personer, 30 000 desperacidos, det vill säga försvunna, och 400 000 fängslade människor. Och det är alltså från mitten på 70-talet till långt in på 90-talet. Mm. Inte kan väl ha varit några svenska bolag inblandade i det där? Inte något. Och det ska man ju då veta. Då hade ju statsministern sagt ifrån. Det hade han absolut gjort. Det om det inte var Carl Bildt som satt då. För det beror på om det inte hade varit Magdalena Andersson. För hon hade inte hunnit. Nej, hon hade inte hunnit helt enkelt. Så är det. Men hon kanske får en ny chans på, var det på måndag tror jag. Ja, det har jag läst något om det, att det var en ny omröstning. Att hon skulle få en ny chans, talmannen. Är det någon överhuvudtaget som bryr sig om den här jävla gojan längre?
Det kan ju inte vara någon som på allvar tror att det där ska innebära en förändring på alltså något sätt. Vi bryr oss ju på sätt och vis, men inte på det sättet som kanske önskvärt från det hållet. Nej, så kan man ju säga faktiskt. Man ska inte vara sån. Alltså. Mm. Det har du ju rätt i. Alltså. Men bryr mig, det gör jag på sätt och vis. Ja, vad ska man säga? Som sagt, alltså, Sydamerika, när man bara tittar på det framstår bara som en stor jävla investor. Koloni. Filial. Ja, eller koloni skulle jag kunna säga. Ja, absolut. Koloni. Ja, men det har ju varit lite barnhandlare, jag har hört talas om. Det fanns några chilenska barn, va? Ja, tänk att det bara är Kina. Du, på tal om de här telefonerna med avlyssning från Sydkorea, var det inte en massa koreanska barn också i de här sammanhangen? Som det var, finns koreanska det också, barn också. Va? Så här, ja. Och Kristensson, han är också med i den här nu. Kristensson? Vänta, ska vi tänka efter nu. Men nu börjar vi kanske inte se ett mönster, tycker du det? Vänta nu, vi snackar om Magda, vi snackar Rikard Friberg, vi snackar ordförande för IMFs högsta rådgivande organ. Och var har de lojaliteten någonstans, snackar vi om så här. Vi snackar om, ja, Kristersson, adoptionsprogram. Jag börjar med nästan se, varför har alla tagit fram sina som har mycket saker med sånt som man inte borde? Är det verkligen, jag förstår inte riktigt de här marknadsstrategerna, hur de resonerar. De måste ju kunna hitta något. Jag tror han resonerar som så här. Det är bättre att göra som man blir tillsagd än att sluta andas på grund av ett stackel. Ja, men så kan man ju säga. Det tror jag faktiskt. Lite grann. Men då innebär det å sin sida ungefär som i de här avslöjade pedofilerna förra, eller 2020 där på sommaren. Mm, centerpartisterna. Ja, det måste ju innebära att någon har ju spelat det här strategiskt alltså. Ja. I så fall. Det har varit stacklat väldigt länge. Det måste det ha varit. Det måste det ha varit, ja. Jag har en liten tanke om det där kanske, att det var tänkt att vi hade ju en ekonomisk kris 2007-2008 och den följdes dessutom året efter av svininfluensa, pandemin. Säger du? Ja, jo, det kommer jag ihåg faktiskt. Det kan faktiskt vara så att det var tänkt då från djupa statens sida att nu skulle de krascha det och liksom köra igång. Ja. Men så gick det inte det ändå kanske. Ja. Det var en brons. Då var det någon annan som tog över och körde systemet vidare fram till där vi är idag nu då. Och nu verkar det som de har bestämt sig för att nu ska vi göra slut istället. Men nu ska vi rikta om det också. Mm. Det kan ju varit så också att djupa staten faktiskt tänkte köra en krasch med Anders Borg och det här gänget. Ja, absolut. Och sen satte någon PFD på något vis, ja. Mm. För så skulle vi inte ha det. Det skulle inte bli någon införande av det där systemet. Nej, då. Nej. Och det var bara millimeter ifrån sekunder. Mm. Så hemskt. Ja, jo. Ja, ja. Så kan det vara. Så kan det vara. Och i övrigt vet jag väl inte så där man ska... Vi kan ju avsluta... Skulle du kunna avsluta med en liten hejaramsa om vi vill? Ja, hör du, massa mandelmassa eller vad? Nej, jag tänkte mer på alltså, det. Jaha. Jag tänkte mer jaha, på det. Ja, ettan kom, tvåan kom och trean kommer så småningom. FOM, FOM, FOM. Yeah, go for it. Nej, jag vet inte. Har vi lärt oss klart för idag, tror du? Ja, men jag tror det, va? Vi kommer väl inte så mycket längre i det här. Nej. Nej. Och det blir ju lite kortare sådär. Sådär när man inte men, får och när speciellt när jag är avstängd blir det kortare, annars kan vi nog hålla fan på. Ja, jo, fan, ja, och ja, men med det så får vi tacka för dagens begivenhet i det här sammanhanget. Mm. Och så hörs vi på måndag under betydligt mer alldagliga former. Ja, precis. Och då vill jag passa på och tacka för att ni finns. Alltså. Det var som vi satt och snackade igår. Så alltså, ibland funderar jag på om jag håller på med detta. Bara för att hitta människor som går och prata med. Ja, men lite grann så kan man ju säga. Ja. Det är ju inte det sämsta sättet att träffa människor som har något vettigt att säga. Nej, så kan man ju säga. Men ni ska ha det största av tack just därför också. Det är fantastiskt att få vara med om det här. Ni gör ett otroligt jobb och vi gör det här jättebra tillsammans. Mm. Jätteroligt och måste jättekul att se så många engagerade igår. Mycket, verkligen, mycket, vilket mycket engagemang. Trevligt. Plus ett par gamla bekanta ansikten som man såg, som jag blev väldigt glad över att se. Alltså, det måste fantastiskt helt enkelt. Med det sagt så tackar vi för den här. För den här, ja. Önskar en trevlig helg och så får vi se när föreläsningen kommer upp. Vi ska piska men det ska på gå, de digitala slavarna. Det kommer slavarna gå ganska snabbt. Det är inte så långt material och inte så omfattande. Så det är inte så många bilder som ska klippas in heller. Så är det. Så är det. Okej. Tack så mycket. Hej. Hej.
Fick vi ihop en timme eller?